Den här podden är en del av JP's Variety. Besök JP's Variety för mer spännande innehåll från JP. McClunky! Ja, då ska ni vara välkomna till månadens avsnitt av Månadens McClunky. Vi vill välkomna nya som gamla lyssnare och mitt namn är Johan. Jag heter Isak. Min medvärd som månadens ämne. Vi pratar om nya Game of Thrones-serien House of the Dragons versus Lord of the Rings The Rings of Power-serien. Mm-hmm. Väldigt, väldigt långa namn på båda dem. Så vi kommer helt enkelt säga Thrones versus Rings. Yep. Och prata lite om det i morgons ämne, jämföra dem, för det är ju det stora Battlet of the Fantasy-serier. Och storföretag. Ja, också. Precis. Vad har vi? Vi har Amazon Prime som gör Rings och vi har HBO som gör Thrones. Mycket pengar bara. Ja, så det är, Rings är ju den dyraste serien som någonsin gjorts eller någonting. Yep. Säger. Yep. Och innan dess var det Game of Thrones. Precis. Och sen så kommer vi i sedvanlig ordning ha nyheterna där vi har rymdnyheter, technews, filmnyheter och annat roligt skoj. Och sen så ska vi prata lite om vilka serier vi kan rekommendera som är igång just nu. Har det nyligen börjat någonting? Har någonting nyligen avslutats? Är det något vi kan rekommendera som sticker ut? Är det någonting som vi absolut inte rekommenderar som vi ändå ser? Av någon, för er skull! Det har hänt! Precis, det har hänt. Och sen efter igången nu ska vi prata lite om förra månadens storfilmer i våra kategorier. Alltså fantasy, sci-fi och liknande superhjältar. Och sen månaden som kommer. Vad kan vi förvänta oss av oktober? På slutet så har vi som vanligt lyssnarbrev där vi brukar läsa lyssnarbrev. I teorin. Och då kan jag också säga innan vi går in på morgonens ämne att ni får gärna skriva in till oss under avsnitten på till exempel YouTube eller i kommentarerna, ja, på andra plattformar eller på Twitter kan ni skriva hashtag morgonens McClunky eller något liknande. Vi kommer gå igenom det här på slutet också hur ni kontaktar oss. Så häng gärna med hela vägen. Alla segment kommer även som egna poddar om ni inte vill lyssna på helheten som så. Något att tillägga på rent housekeeping? Ja, det är väl detta blir då huvudämnet som, eller som den här lilla delen kommer heta när vi släpper den. Ja. Och sen kommer de olika segmenten. Nyheterna, veckans ämne blir ju standard här med huvudämnet. Igång just nu filmkalendern Lyssnarbrev. Lyssnarbrev kan vi väl inte ha som en egen, men... Nej, det är inte en egen podd. Då får ni lyssna på hela. Ja, precis, ni måste lyssna på hela för att se det. Så att det är bara eliten som lyssnar på det, ni, så att säga. Ni som orkar. Ni som orkar. Och då ni får inte spola. Nej, men spola får ni inte göra. Börja på slutet får man inte. Sista sidan i bok. Men om det inte är något mer, vi kanske ska köra lite sådär. Hur är läget, Isak? Jo då, fan, började nytt uppdrag, eller nytt jobb på, ja. I fredags, hela fyra dagar in. Det är som alla andra jobb, totalt kaos, ja. Men de är det är IT-relaterat, ja. Så de är en byggnationsfas för tillfället. Jag är nöjd, jag är glad, det är mitt i staden i Malmö, det är nära och bra. Han till och med hit i tid nästan idag. Till och med det, ja, det tycker jag. Lönearbetar kingen, ja. Så att säga. Det flyter på, men jag är trött. Ja. Sommar. Ja. Du då? Jo, jag är mitt uppe i början av... Mitt uppe och i början, säger mot varandra. Men jag håller på att flytta den här månaden, så det är lite kaos i stadsamhället. Första fasen. Precis, det är första fasen. Ja. Jag har flyttat lite möbler och sådär. Vi har börjat processen, liksom. Som Kafka hade sagt. Och jag är ovanligt taggad inför det här avsnittet för att vi har eventuellt lite nya lyssnare. Och ni ska känna er väldigt välkomna hit. Jag är väldigt glad att ni är här, om ni är här. Är ni inte här, fart helvete. Om ni inte är här så kommer ni. Precis. Ni kan gå tillbaka och lyssna på att ni är här nu. Ja, exakt. Så ni kommer vara här så småningom. Eller något. Det är det här med tid. Ja, det är det här med tid och media som är förändrat på internet. Sista avsnittet i denna lägenhet på denna position. Det blir det. Så vi kommer att flytta in i en ny studio till nästa gång. Yeah. Det vill säga mitt arbetsrum i den andra lägenheten. Det kan vara faktiskt studio. Ja, det kommer att bli mer rent. För nu sitter vi i ett vardagsrum. Och nu kommer vi sitta i lite den här studiedelen. Här kanske. Exakt. Så. Lite större, mer eko. Det var väl det. No further ado, eller vad säger man på svenska? Skitsamma. Då kör vi månadens ämne. McClunky.
Lord of the Rings, The Rings of Power, yeah, eller Frost versus Rings, som vi då kan säga. Och det vi ska göra nu, vi ska gå igenom båda serierna efter 5 parametrar, göra en individuell bedömning inom varje parameter och sen utse en vinnare. För det är egentligen Amazon Prime versus HBO, Bezos against vem som nu äger, är det Warner Brothers som äger, och i sin tur är det väl Discovery Plus nu egentligen. Som, vilket bolag som ligger längst upp i den listan? Högst oklart. Ja, det är Illuminati. Amazon mot Illuminati. Ja, precis. Yes. Eller Bezos. Ja, skitsamma. Ödlor. Parametrarna vi ska gå igenom är skådespeleri, det första. Sen manus och dialog. Eller manus, dialog, intern logik. Alltså manuset kan inte säga emot sig själv och så vidare. Nej, liksom sådär. Ja. Är det någonting som inte makes sense, då är det dåligt manus. Lite så. Lite sådär. Sen kategori 3 här. Det är ljud och bild. Upplever vi det som snygga serier. Är det någonting som sticker ut? Har de råkat göra en She-Hulk där det inte är färdigt? Nästa parameter är tempo. Hur är det liksom, somnar vi inte? Är det ojämnt tempo? Är det långsamt överlag tempo? Är det snabbt överlag tempo? Och så vidare. Där kan man också bedöma lite avsnitt för avsnitt för vissa serier. Det är bara första säsongsserier nu. Yeah. Och då kan det vara lite dodges. Det är långa avsnitt komma också igång. Så att det tar ja, det är ju det. De drar lite. Och sen så ska vi också bedöma dem ut efter först och främst sina egna meriter, men också hur står de sig mot förlagor och lore och skrivet material som finns sedan innan. Saker de bygger på. Sen kommer vi kora en vinnare. Och alla de här kategorierna kommer vi bedöma från 1 till 5. Ja, vi ska ju säga också att vi är inte 100% lore-människor på detta. Nej. Absolut inte. Vi är inga auktoriteter egentligen, utan det kommer vara våra egna åsikter. Jag kommer vara lite influerad av det jag har hört online. Ja. Lite så, saker jag har haft koll på i bakgrunden. Men mest min personliga åsikt är det som är viktigt i just den här exakt, bedömningen. Exakt, exakt. Gillade du det? Liksom, eller ja, exakt. Det är vi som personer som får ta det. Typ The Tolkien Society får göra det andra kämpet. Ja, alltså det finns folk som gör det bättre än oss. Definitivt. Alla så att, YouTube är din vän om du vill höra folk klaga på skägglösa dvärgar. Oh yes. Dvärgar. Det finns mer än en timme av det materialet. Det gör det säkert. Yep. McClunkey. Men då kanske vi ska börja med skådespeleri. Ja. Ska vi? Vill vi börja med The Dragons? Det kan vi göra. Eller så börjar vi direkt att jämföra. I House of the Dragons har jag inte uppfattat någonting dåligt skådespelarmässigt. Det är en väldigt välkastad serie. Yep. Alla gör sitt jobb. Jag ska lite bekänna här innan vi fortsätter hela det här avsnittet. Att 100% av alla avsnitt jag har sett av House of Dragons har jag somnat till. Detta beror inte på att serien är dålig, långsam eller tråkig. Utan att jag börjar se dem vid 9-10-tiden, har ett lönearbete, 1000 hobbies och orkar helt enkelt inte. Men senaste avsnittet, eller näst senaste avsnittet, för jag har faktiskt inte sett senaste avsnittet. Det är bra. Höll jag mig mest vaken. Ja. Och det var då det hände ballast grejer, Oscar, tänker man. Ja, men i alla fall på slutet. Näst senaste avsnittet är ju det som har hänt egentligen det första segmentet mest i, ja, så att säga. Det senaste avsnittet är nästa segment. Ja, precis. Det är så här, nästa kapitel kan man säga. Eller, ja, det är bokstavligt talat 10 år sedan. Precis. House of Dragons överlag väldigt bra skådespelarinsatser. Ja, jag är ju, alltså, Mr. Smith. Ja. Jag är ju partial till. Jag älskar ju den mannen. Den precis, han som spelat Doctor Who tidigare till exempel. Yes. Jag fick reda på idag faktiskt att han hade spelat prins, nu kung, Charles i någon typ The Crown. Ja, han har varit med lite överallt. Så att han stora roller i stora produktioner. Han är bra på att göra. Men jag har sett honom i någon film. Nej, det är mest serie. Det är någon film jag inte kommer på rakt upp på det. Men ja, nej, precis. Det är mest serie. Och det är såklart Doctor Who som smäller honom ganska hårt. Liksom. Yeah. Och jag tycker han gör den arga brodern väldigt bra. Yeah. Men överlag, jag håller med dig. Serien i sig, den är castad bra. Bra skådespelare överlag. Även folk jag aldrig har sett innan som ändå tycker fyller sin roll. Gör det de ska. Och de får ju såklart hjälp också. Det är inte bara skådespelarna i sig, utan de har skrivit det bra för dem. Ja, så det verkar. Precis. Men för skådespelarna i sig, definitivt. Definitivt bra. Är det en, tycker du det är en, alltså femmor, det är mycket till för att något ska bli. För då är det perfekt. Ja, då är det perfekt. Ingen av oss är eller jag är lite skådespelare, jag har faktiskt gått i drama väldigt många år på när jag var liten. Du har lite mer Lite mer erfarenhet av det.
Så, ja men alltså, det de har fått liksom i den naturen de är, jag vill ändå nästa, det är nära fem. Men ja. det är alltså fyra. 4, jag vill inte ge dem en halv, vi skiter i halv. 4 känner jag ju. Ja, och där är jag faktiskt helt och hållet beredd att hålla med. Mm. Det är för vilket är lite ovanligt mellan oss två. Ja, faktiskt, i alla fall när det gäller sånt här. Ja, jag brukar ha så en halva eller en poäng ifrån, men sådär. Men de har gjort det jävligt bra. Alltså. Det har de. Det måste jag säga. Så då får den varsin 4 där av oss, yep, på House of Dragons. Då kommer vi in på Rings, The New Rings. Alla alver är människor i skådespeleri. Ja, ja, precis. De är inte lika stoiska. Eller så här, vad ska man säga? Ja, men om vi jämför... Å andra sidan, så om man tar då Elrond som exempel. Mm. För han får på något sätt representera det i den här diskussionen, tänker jag. Fair enough. I Lord of the Rings-filmerna, som vi då kan jämföra rent karaktärsmässigt. Ja, hur de... Och då är det Hugo Weaving eller vad han heter, och han Mr. Smith. Han är väldigt duktig skådespelare, liksom. Han har gjort väldigt mycket bra grejer. Där är han ungefär 6325 år, eller något i den serien. Han är skitgammal. Här är han bara 1500 år, någonting sånt. Inom jätteparentes, bara 1000. Ja, precis, men för en alv definitivt, så är han ju typ tonåring här. Yeah, liksom. Absolut. Så att det är ju rent naturligt att de är lite mer latchulajban i sitt sätt när de är yngre, tänker jag. Och många karaktärer är ju det. Så att, jag vet inte, då kanske det på något sätt vänder på steken, att då är det helt plötsligt bra skådespeleri, för det blir kontraster. Alltså, en karaktär utvecklas rätt mycket på så många tusen år, tänker jag. Ja. Det så många, hade det varit exakt samma, hade jag haft synpunkter. Då hade det verkligen varit, liksom. Men, alltså, okej, generellt, det här är svårt, för det influeras ju hur de är skrivna också. Ja. Det är svårt att ta bort den biten och bara och se skådisen. Och vi kommer ju till manuset i nästa punkt, så det är jättesvårt att göra distinktioner. Jag känner att Galadriel, eller skådisen som spelar Galadriel, hon har ett ansikte. Ja, och hennes skådespeleri, precis, är mediokert at best. Liksom. Ja, och där är jag faktiskt också beredd att hålla med. Det är den enda karaktären jag har reagerat på inte har så brett register, eller hur man ska säga. Nej, och även om hon kanske må vara ung, ja, för att vara alv då. Men, ja, men ändå, de har ju mer... Hon är väl ungefär lika grann som Elrond. Ja, precis. De är samma generation. Någonstans runt 1600-2000 år. Så att du inte var en dag eller en 1000 år? Nej. Ah, shit. Om vi bara ska gå på rena skådisar. Ja. Jag tycker kungen är lite tradig. Vilken av? Ledaren av allmänna. Ja, den kungen. Ja. Att han är lite så... Han är också lite Galadriel. Lite stoneface. Ja. Visar... Han borde kunna visa mer. Några fler reaktioner, ett extra ögonbryn. Lite vad som helst egentligen. Ja. Bara någonting. Ja, någonting. Men överlag sen, alltså vi har ju Elrond, jag tycker skådisen, jag tycker Durin är en bra, duktig, alltså, hans fru tycker jag gör det bra. Om man tar bort alla huvudkaraktärer, där vi har kommit fram till Galadriel kanske är lite svajig, och räknar en karaktärsutveckling, Elrond och sådär, så några av de här hobbit-analogerna, jag tyckte att lite Sverige är också. Yeah. Några, inte ens bi-karaktärer, utan bi-karaktärer. Alltså typ såhär, bi-fåne nummer 5. Men eller så här, det alltså, känns det typ ett barnprogram när de är med. Yeah. Alltså när den bin visas, eller deras karavan visas. Det känns lite mer barnprogram i skådis än vad det är, vad det är liksom vuxen fantasy-serie på något vänster. Den enda, jag tycker, vad heter han? Ledaren av dem, eller han, deras... Yeah. Vad han heter. Jag vet faktiskt inte vad karaktären heter. Nej, han som den enda svarta hobbiten, är det väl, tror jag. Men jag kan komma på, men där är nog någon mer. Det finns en lite mörkare också, men han gör det bra. Han gör det bra. Han är ganska duktig. Är det han som håller på med månens skin och månen? Ja, det är samma karaktär. Bara inte. Fader och så. Men de unga där. I helhet kanske en 3, 2. Ja. Alltså, jag vill inte ge den 2, men det känns... Nej, 2, för två, då går vi till att det kan vara direkt åt det dåliga hållet. Ja, men det är, jag tycker att det är acceptabelt. Och det är inte bara deras fel, så att säga. Alltså, vi är skrivna på ett udda sätt. Det är manus och det har fått, de bitarna som blir lite så. Dialog har fått lite kritik faktiskt, utifrån.
De gör det så gott de kan med det de får. Ja. Alltså, så sätt. Så en trea för mig. Femma då egentligen. Tack för att de bara jobbar. Nej, jag ska. Det är tyvärr några skådespelare som har hela livet. Vare sig de vill hur de är beskrivna. Men det är helt fantastiskt, för jag håller faktiskt också med här. Så att vi får båda treor på den. Kommer vi få... Nej, men det tror jag inte. Vi får något Nej, men skådespeleri är svårt att bedöma också. Faktiskt. Eftersom det influeras av så många saker också. Samma sak med regi har jag hört. Det är jättesvårt att bedöma, för man vet inte riktigt vad regissören har gjort. Nej, du behöver ju en lista för att kunna liksom bedöma vad det är bra eller dåligt. Liksom. Men då, så, Ron 1 vann då Thrones med en upp. Den fick 4. Och Rings får en 3. Ska vi säga. Ska jag bara göra en liten anteckning på det. McClunkey! Och då går vi vidare till manus. Ska vi börja med Thrones där också? Vi kör samma genom hela, tänker jag. Så att det blir lätt att följa med och leta i podden om du letar efter någonting, till exempel. Absolut. Och där håller jag. Min hållning här, jag kommer att prata om båda parallellt nu egentligen, tror jag. Faktiskt. Ja, nej, men för det blir lättast. Nu blir det mer av en jämförelse, ja, precis, för nu är det individuella skådespelare. Exakt, det är mer helhetsgård. På det stora hela så tycker jag att dialog är bättre i House of Dragons. Yep. Men handlingen som dialogen kretsar kring är tråkigare. Eller inte direkt tråkigare. Alltså, det här blir svårt. För jag vill nästan jämföra den med då Game of Thrones. Och i Game of Thrones var det mycket... Ja, det är mycket liksom intriger. Det är mycket gå i korridor, sitta ner och ta ett glas vin. Och det är mycket dialog. Yep. Och dialogen som är där är bra. Men i Game of Thrones var det mycket mer, vi har i King's Landing, någon är ute på äventyr där, någon är här, någon är där. Mm. Vi rör oss mycket mer i världen. Och det är ändå ett manusproblem, tycker jag. Jag tror det är att de har så mycket mindre material att gå på. Ja. Så det blir, för de har inte... Det är nästan bara i King's Landing hela tiden. För det är ju liksom, det här är en historia. Ja. Medan första serien var liksom 5-6 historier samtidigt liksom. Exakt. Så det blev det mycket mer utspritt och man kunde göra de här dialogerna på ett annat sätt. Liksom. Precis. Precis att du kunde hänvisa eller du kunde tolka att en dialog handlade om någonting i en annan historia. I en annan ände av världen någonstans. Ja. Liksom, så, och här är det ju bara så. Ja, det är King's Landing. Det är mycket mer straightforward, vilket gör det tråkigare. Ja. I manuset som helhet, tycker jag. Fram till episod 5, nu 6 sen. Precis, så det är har det de som gjort... är problemet. Ja, för det, nej, men det är ju så här. Vi får räkna 1 till 5, det är den första halvan. Ja. För det, vi tror väl det är 10. Ja, vi kan ju kolla, men skitsamma, vi har inte tänkt det. Ja, precis. Det är inte viktigt. Och 1 till 5, långsamt. Lite halvtradiga dialoger. Det är jättemycket bara samtal mellan The Little Council och kungen och liksom såna här saker. Det... Jag har som sagt somnat varje år. Ja, nej men precis. Det är, så här, det är ju en timme också. Och så ska man dra ut. Det känns lite som att hälften av de sakerna vill de så här. Vi vill förmedla lite information. Men vi gör det över ett bord istället för över någon fest eller något lite mer intressant. Här. Och det är alltid samma rum. Så det blir också det här rummet han har så jävla modell i. Nej, det har han i sig hemma. Eller i sitt kammare. Jo, men det är mycket i det också. Ja, alltså, runt hans stad. Hans stenstad som han har. Jo, precis. Så det, jag håller med, faktiskt. Och om vi då går vidare till Rings. Där är det typ tvärtom. Dialogen som så är lite knackligare. För den är lite mer tell, don't show. Ja. De så här... Alla gömmer någonting. Ja, precis. Så de pratar runt massa saker olika led. Liksom. Och det kan ju säga vara bra i Cyborg. Alltså där behöver man nästan ha sett hela för att göra det bedömning. För vi vet inte riktigt hur... Man måste nästan komma fram till någonting någon gång. Alltså, precis. Om det är en timme så avsnitt. Men här är vi i stora delar av världen. Det hoppar mellan väldigt många olika stories som Game of Thrones brukade göra. Exakt. Så att här vinner den rent på det sättet. Att det är lite roligare. Men dialogen som så är lite sämre. Som jag förstår det så har de ju lagt till saker, alltså historier och lore, som inte tekniskt, för det är, nu ska vi se, du hade sett alla avsnitten. Ja, alla utom det senaste. Av Rings of Power. Ja, där också, jag är ett avsnitt bak i båda. Sista avsnittet jag såg var där hur drottningen drömde om den stora vågen.
som ska komma och fucka upp. Så det är precis innan någon så Exodus misstänker jag. Ska jag inte spoila för dig vad de har lagt till. Men de lägger till någonting som är väsentligt för vad vi kommer ihåg sen tidigare. Jaha. Som inte finns med sen tidigare. Men så bryter det mot den interna logiken liksom. I serien, inte i lore-mässigt nu, utan i serien. Inte den interna serien, inte Rings of Power. Den lägger snarare till saker. Okay, det är liksom en positiv, det är en av de här, de har snackat runt saker och ting i många episoder. Ja, så nu får man en till payoff på det. Liksom. Precis. Okay. Så det är det blir ju lättare att bedöma det. Ja, så den är fine liksom. Ja. Men det är fortfarande den här att de då har lagt till saker, vilket gör att det kanske blir ett bättre flöde. Och att de har lite mer att gå till. Att de istället för att de försöker i House of Dragons, så känns det som att de har liksom inte en punkt att nå till. Ja. På ett samma sätt som det blir här, som de lägger mer till en punkt att nå till i Rings of Power. De är lite mer open-ended i House of Dragons än Rings of Power. Jag tror att från episode 6 och framåt så kommer det bli lite mer som vi är vana vid. Ja. Lite mer utspritt, lite mer saker eftersom de hoppar. Ja, man får hoppas det verkligen. Ja. Och sen den interna logiken mellan de två tycker jag egentligen är same. Det är inget som sticker ut. Där är lite grejer i då Rings egentligen. Som jag reagerar på, inte egentligen den interna logiken, utan bara det här var onödiga 5 minuter för det skett sig ändå. Eller så här, lite med, okej. Okay, typ när hon skulle till landet långt borta och hoppar i sjön, bara skit i hela den. Vi visste ju att det inte skulle dit. Nej. Liksom, och sådär, och lite, jag vet inte, de avsnitten är 1 timme och 10 minuter, kunde cutta lite fat. Liksom. Absolut. Men det är mer en tempofråga egentligen. Men då, manus som helhet, vad tycker du på dem? Eller du kanske har något att säga också. Det är helt i sin aning. Alltså rakt upp och ner. Den är de är bra på olika saker. Jag tycker att House of Dragons gör manuset ganska bra. Ja. Alltså visst, det är tradiga dialoger. Ja. Men det är ändå liksom, det är information som är vettig. Den behövs, du behöver komma fram till den. Ja. De gör det hyfsat bra manusmässigt överlag. Jag känner inte att jag har något hack eller någonting. Nej. Jag är inte diffus på någonting generellt. Liksom sådär. Så de verkar ha skrivit in det mesta. Ja. Det är ingenting de har överlag har missat. Logiken hänger ihop. Och jag förstår allting. Ja. Liksom. Eftersom den är så jävla tradig så är det fortfarande bara en 3. Ja, precis. För det är också den här biten att båda två går ju på material som man inte riktigt så här, som inte är färdigt nästan. Nej. Känns det som, utan det är, men vi kan göra någonting med detta så blir det någonting nytt och fräscht. Ja. Men de kallar det ändå Game of Thrones eller Lord of the Rings. För fan, samma soundtrack. Ja, nej, men precis. Ja, det är exakt samma. Ja. Men det är ett senare ljudbild. Ja, precis. Men det är ändå 3. Och frågan är, jag vill inte ge manuskrivaren en 3 på Rings of Power. De får en 2. De får en 2. Ja. Okej, alltså, spännande. Dialogerna är så jävla konstiga. Och de är contrived och det känns som att de pratar runt saker i konstig ordning. Och jag känner inte riktigt att jag... När jag hör en alv prata så känner jag inte att det är en alv. Jag känner att det är en människa. Precis. Men en komplex. Okay. Så det är liksom... Dialog oavsett vad som förmedlas kan upplevas lite så här pratar ingen. Alltså onaturlig dialog. Från alverna känner jag. Jag tycker att de har ju dvärgarna ganska bra. Dvärgarna, den här robusta, aggressiva lite så. Ja. Det känns dvärg. Hobbit, och människorna är fucking människor. Ja, människor. Ja. Och Harfoots... Hobbits, vad vi nu, de får inte säga hobbits på grund av... Nej. juridiska reasons. De är harfoot, alltså de är hobbits. Det känns helt i sin ordning. Men dem lite som så här förhistoriska, innan hobbitarna blir bofasta, nomadhobbitarna. Tekniskt sett liksom. De hobbits. Ja. De är harfoots är en annan hobbit. Ja. Alltså undergren. Precis. Överlag, men det är just eftersom alven är en så stor del. Ja. Eftersom de är liksom drivande i världen. Stor del av storyn, liksom. Det är de som har planen. Ja. Och så vidare. Det här när man tittade på filmerna så var det den här stora att det är en alv. Precis, när de kommer till Vattnadal första gången så är det liksom amazing. Ja, alla de som kommer ut, alla är stoiska. Ja. Alla liksom där. Jag får inte alls den känslan på de här alverna. Så jag tycker inte de är skrivna som jag. Alla alvar är din favoritlärare. Ja, nej, men exakt. De kan allt. De är skitvisa. Ja. De är, även om de då är ungdomar nu. Ja. En 2000 eller 1600. Precis, men alla är ju inte det. Nej, det är ju... Ja, det är några visa. Det är några unga. Liksom. Eller gamla. Ja. Några av de äldre.
Men även de yngre, ja, de är fortfarande visa. De har ju ackumulerat hur mycket kunskap som helst, ja, under sina år. I alla fall jämfört med dvärgarna. Ja, så även om de då, han springer iväg till dvärgarna och gör det lite så spontant. Ja. För att han är han och han är ung. Men är det fortfarande, han är ju fortfarande jättevis. Han är fortfarande, han kan prata med en kung utan det, problem. Liksom. Precis. Sådär, så det är lite av Elrond, får jag den här känslan av att han är liksom hela tiden steget efter sig själv när han är gammal. Alltså, han presenterar sig här som deras stjärndiplomat. Ja. Liksom. Och alla knipor han själv sätter sig i, som han sen löser med gudomlig diplomati, känns som att den äldre Elrond hade aldrig satt sig i dem från början. Så det är lite sådana grejer i karaktären. Diplomatin hade slått in direkt. Istället för att hela tiden bara lösning på att han råkar klanta sig. Han bara så, oj, jag snubblar på min egen tunga. Precis. Så, ja. Exakt. Så vad tycker du? Jo, vad vill du jag tycker nästan tvärtom. Men som sagt, det är för att de är bra på olika saker. Ja. Liksom. Så du tycker två på House och tre på Rings? Alltså. Ja, fast ett upp. Alltså, ett upp? Alltså, det är fortfarande tre på House, men fyra på Rings. Eller fyra, nej, för det är fyra, rätt bra. Ja, det är högt. Det är högt. Nej, men jag tar 3-2 då, så tvärtom. Precis. Och så ska vi gå in på ljud och bild här. McClunkey. Nu har jag en grås oplockad med The House här. Det är jag stör mest. Alltså, soundtracket i avsnitten kan jag inte säga så mycket om. För det är fett östlig stämning. Det är ett rent cinematisk stämning. Super fantasy basic. Ja, precis. Det är som Thrones. Det var svårt att bedöma. Liksom. Men det jag stör mig så in i helvete mycket på är att de har samma intromusik. För det här är inte Game of Thrones. Det är en annan serie. Du kan inte bara ha samma. Du hade kunnat göra en variant av den. Eller så här, det här låter som att någon vill göra den här låten men inte har rättigheterna till den. Alltså, spela den baklänges eller något. De gjorde en ny animation. Ja. Och så hade de inte tid att göra en låt. Nej. Det var lite så det känns på att vänster. Och i och med att de lyckades göra det, för den är ikonisk. Den är, och jag förstår att det är därför de använder den. Ja, det är naturligt. Folk ska fatta, liksom. Okej, det här är Thrones, nu är vi back again. Ja, och de kan lämna till säsong 2, man vet aldrig. Men det tror jag inte de kommer göra. Nej, jag tror inte. De kommer ändra animationen, så, men ingenting annat. Nej, precis. Men det gjorde de i hela Thrones också. Ja, liksom. Alla säsonger. Till att ta bort och jag tror till och med de gjorde det mellan avsnitt ibland när något signifikant hade hänt. Ja, men det typ var såhär, major plot twist. Ja, eller så här, nu har det slottet brunnit ner så nu brinner det i kartan. Yep. Sådana roliga saker, och det är en rolig detalj. Men jag får ett intryck av att de är lite lata genom att göra det. Samtidigt som jag fattar beslutet. Alltså, det är ju ett ekonomiskt smart beslut. Yeah. Men om de då ska säga att de ska göra den nya episka Game of Thrones-serien. De hade kunnat göra det lika episkt. Ja, ta samma människor. Ja. Gör någonting snarlikt men inte exakt likadant. Nej. Ta inte exakt samma. Utan gör någonting i alla fall. Exakt. Liksom, visa att ni bryr er. Ja, på något sätt försök. Liksom. Ja, så nej, det är väl min synpunkt där. Ja. Och det gör faktiskt att jag ger den en tvåa. För det är fortfarande bra. Du får ge lite bild också, va? Just det. Ja. Ja, ursäkta mig. Men du kanske har bestämt det. Jag ska inte säga någonting om det. Grejen är. Ja. Jag har i princip ingen synpunkt på bild i någon av serierna. Båda är väldigt vackra och snygga. Mm. Det enda med Thrones är, och det är lite så här, alltså inom begreppet bild så menar jag liksom, är det övertygande CGI? Är det, hur är bildspråket i största allmänhet? Mm. Tror jag att jag är i den här världen? Är det snyggt eller fult? Allmän känsla liksom. Mm. Och allting är hur vackert som helst tycker jag. Och där är ingen gång jag så här, där tror jag inte på. Eller så här, det var aldrig jag togs ut ur det i någon dag. Absolut senaste avsnittet av House så är det scenen med drakar som jag tycker CGI så här lite luddigt. Ja, och det har jag inte sett. Absolut första av någonting. Ja. För jag tycker drakarna har sett helt fucking okej genom hela. Liksom. Ja, men det är då vetskap att då har den dippat lite där egentligen. Jag kände det. Och jag glömde helt bort bild i min bedömning. Ja, så att jag känner ändå att jag landar i en tvåa. Ja, för det är fortfarande så här. De har alla pengar i världen. Det är just det. Visst, det är en skala 1-5. Ja.
vi måste vara rätt hårda i och med tiden de har tagit att göra det. Mm. Alltså, hur mycket hype de har tagit till acceptansen det för det är rätt låg. Yeah. Så att det är rätt lite som ska till för att dra ner det rätt mycket, tycker jag. Så att där får den fortfarande en tvåa. Nej, vad tycker du? Alltså, det är fortfarande snyggt. Alltså det är ju så här, ja men det är bra, vad heter det, kläder, det är bra. Ja, det är ju, om vi snackar versus. Alltså om vi verkligen så här, ja. Vi går, för det, de i Rings of Power så var det ju väldigt mycket så här, men de här jättekoola CGI-städerna vi har gjort och alla kostymer och hamnstaden och liksom alla de här coola sakerna vi har gjort. Gigantisk staty! Nästan ingenting sånt. Nej. I House of Dragons. Ja, och det tänkte jag faktiskt på, men glömde säga nu att i jämförelsen då, så rent så här, är det här cinematiskt. Alltså, och det är ju typ och då är det bara en stenkorridor hela jävligt lite så, hav. Precis, så det är sjukt svårt så här, så här. Jävla jävligt fin vägg. Fin vägg. Ja, och saker. Vad var väggen och skit? Alla de här femma vägg. Flygbilden eller flygfoton de kan göra. Har vi ju redan sett, för de är i samma stad. Det är samma värld, det är så här, exakt. Ja, dessutom samma stad, det är inte bara samma värld, utan det är exakt samma. Och det har ju inte utvecklats så mycket på de åren. Nej, och så det är så här. Och du vet de här inom filmvetenskap har man något som kallas etableringsscenor. När de ska etablera, nu är vi Kings Landing. Då har man en liten flygbild på här i staden. Liksom. Så här. Nu är det här klipp till dialogen i tronrummet. Yeah, whatever. Yeah. Jag tycker faktiskt de är fulare än... Än i originalet? Eller i första scenen? Det känns som att det är... Jag vet inte om de har något filter på det, eller det är inte lika shiny, eller jag vet inte. Allt det känns mer mörkt. Jag håller med. Alltså, alla scener, allting känns mycket mer mörkt än vad det var. Ja, det är dumt. Vad får du för dig då på den? Alltså, de gör ju ingenting med ljus och bild. Det är bara en massa generic, more of allmän the actionmusik. Vi har inga häftiga CGI-bildeffekter. Så, alltså det är en tvåa. Ja, det är en tvåa. Alltså, vi håller med varandra lite för mycket. Alltså. Av någon gång får vi landa på någonting vi faktiskt håller med om. Yeah. För vi brukar ha hyfsat olika, men inte mer än en poäng så här. Men, och då som då kontrast. Rings of Power. Jag hatar att de har så fruktansvärt mycket pengar. Ja. För alla deras kostymer. Men det har Game of Dragons också. Ja, men de skryter inte med att de har mest. Nej. De, 60 absolut. Miljoner dollar per fucking avsnitt. Det är så absurda mycket stålar. Game of Thrones typ 10 på avsnitt. I alla fall för första säsongen. Vilket är också insane egentligen. Men sen är inflationen sex också. Gånger så mycket. Ja, nu har de inflationen. Nej, men så ser man då till exempel rustningar på riddare. Yeah. Så man ser att det är en fucking t-shirt och de har printat någonting i vissa lägen. Yeah. Man bara så här, kunde du i alla fall inte bara... Ni kunde gjort riktiga ringbrynjor till de här människorna. Yeah, det är problem såna... som är specialbeställda. Yeah. Liksom. Det är inga konstigheter att få någon att göra det. Det finns studios som kan printa ut det mer eller mindre tidigare. I rings, pratar man. I rings. Yeah. Exakt. Ja, de kan göra det alltså också om de vill. Men i rings. Så, just sådana saker stör mig i bilden. Ja. Man ser liksom, för det är det. CGI-en, när de kommer till Numenor. Ja. Alltså, jag tycker det är skitbra. Så jävla snyggt. Det är så jävla snyggt. Alltså, det var typ där jag bara sa, okej, nu är vi cooking. Nu ser vi stålarna. Nu ser vi liksom. Serien. När de, bara den, när de seglar in liksom. Ja. Det är ascoolt. Och så överblicken är fucking amazeballs. Helt fantastiskt. Ascoolt. Så, på makronivå är den väldigt vacker, men så då på mikronivå har den rustigheten. Där är det fucking kaos. Precis. Yeah. Och sen har vi då ljud också. Här kan jag säga att jag är lite partisk. Jaha, för han som har ljudlagt Rings of Power, han har också gjort all musik och ljud till min absolut favoritserie genom tiderna, Battlestar Galactica, Bear McCreary. Och jag tycker det är helt fantastiskt. Alltså, för mig är ljud en femma. Det är liksom, jag hade inte kunnat vara bättre. Ja, det är klart. Det är som du sa, du är lite bias. Ja, precis. Hade jag inte varit bias så kanske fyra. Men det är fortfarande skitbra, tycker jag, ljudmässigt. Och bildmässigt för mig, de små detaljerna du pratar om kompenseras upp rätt mycket av det stora. Jag tycker orkorna är helt fantastiska. De är bättre än Game of Thrones-filmerna, tycker jag. Lord of the Rings.
Exakt, tack. Yeah, det är många fantasy-grejer här. Tack så mycket. Det är liksom... Så att ja, men alltså, de har gjort en förbättring av dem. Ja. För de hade ju inte helt enkelt samma möjligheter. Nej, tekniken har ändrats. Alltså, ja, och sådär. Och det är praktiska effekter mycket. Det är mycket praktiska effekter. Ja, men det är riktigt precis. Smink, ingen jävla CGI-åk liksom. Nej, men exakt. Och det är då så konstigt. Någon ringbrinning heter det som ser ut som ett... Alltså, ja, dåligt. Men sen där det är bra, är det så jävla bra. Alltså det är så himla jävla bra där det är bra. Ja, jag smyger in bara jättesnabbt. Ja. Men det kunde ha varit bättre då. Alltså, ja, men, och sen orkarna i sig. Ja. Det man har hört från sidan om sådär, de är ju inte så vita. Nej. De är ju typ whiteface, mer eller mindre. Och det är inte orkarna. Nej, men sen, så det blir lite så här, lite såna udda detaljer. Men det är som du sa, det är bara detaljer och det är bara nyanser. Precis, men sen är väl inte orkar jättehomogena egentligen. Alltså både i Sagan om ringen-filmen och det här så ser väldigt olika ut. Liksom. Ja, var de kommer ifrån, alltså alla orkar är väldigt personliga. Det är inte så här generic ork number four. Liksom, utan det är så här, ja men där är den specifika orken, där är den specifika orken. De ser väldigt olika ut. Ja, det är väl först när de massbanar till arméer så det kan bli generic. Ja, och det är av rent praktiska skäl när man ska gå fort. Och sådär. Ja, det ska gå fort. Vad är det de gjorde när de gjorde Game of... Eller jag menar... Sam Ringen och de sa okej, nu har de här 11 personerna. Copy-paste. Och det blev ju snyggt när det var allvar, för de ser lika ut. Ja, exakt. Och de ska göra samma rörelse allihopa, så det är fine. Ja. Det är väldigt specifik sen jag tänker på i en tillbakablick till ett slag. Okay. Där de, nu gestikulerar jag. Väldigt bra podd. Ni ser detta, det är jättenice. Precis. Jag kan beskriva med det ni vill. Vad vill vi ge den? För det, i detta läget, vill du verkligen ge den en femma? Nej, och det är det jag skulle komma till. Nej. I och med att det är ljud och bild. Hade det varit bara ljud hade man fått en femma. Så en fyra. Precis, så för mig är det en fyra. Det, eftersom jag inte har biasen. Nej. Jag kan inte påstå att jag känner en koppling till någon några musikavsnitt egentligen. Nej. Bara rakt upp och ner. Men det är definitivt mer fantasy i Rings of Power. Alltså man känner överblickarna, man känner liksom det här stora hela och det är episk musik. Och det är liksom inte den här generic epic music, utan försökt känns det som i alla fall. Peter Jackson har ju konsultat på det där tror jag. Nej, de har sagt, han får... Det är just det, så var det. Han frågade om han skulle gå med och sluta, de frågade dem. Och sen så sa han som sålde de rättigheterna. Just det. Nope. Nej. Han har inte samarbetat med den familjen så bra till. Ja. Men det är lika episkt, det var det jag tänkte. Det var det poäng skulle vara. Jag håller med, det är en fyra. Med CGI-en, med de stora överblickarna, med Numenor, alla de här bitarna. Med trädet om inget annat också, alvernas i deras huvudstad. När han, som vi eventuellt tror kanske är Gandalf, trillar ner från skyn och det brinner. Och han ligger, det är skitsnyggt. Ja, liksom. Det brinner inte på riktigt. Nej, det gör ju inte det. Men det ser ut så. Men du menar att han inte vill ligga där? Nej. Så du ger oss en fyra där? Alltså ja, det hade inte kunnat gå till en femma för mig. Nej, men femmor, det ska liksom, så jävla mycket till. Jag skulle säga att kombinationen av dem tillsammans, för det, om det är någonting jag kommer ihåg så är det Numenors överblick. Ja. Liksom. Den är insvetsad i huvudet. Liksom. Så det är så jävla. Ja, fyra. Precis. McClunkey. Tempo, alltså då vår kategori nummer fyra här som vi bedömer. Yep. Det finns inget tempo här som... Nej, och där har jag kommer eventuellt lägga den väldigt lågt nu, men det beror så på hur man räknar på något sätt. Mm. För en tempogrej, jag tycker det är väldigt jämnt tempo. Alltså, det är extremt jämnt. Det är extremt jämnt, men det är extremt långsamt tempo. Det är extremt jämnt, jag håller med. För men det är långsamt. Det vi hade med i Game of Thrones var mer, okej, nu har vi ett avbrott för en konfrontation. Något litet slag, kanske inte så mycket i första säsongen, men de var ändå så här: nu ska de här slåss där, nu ska de göra det. Det var mer dynamiskt tempo i Game of Thrones. Det var händelser som förde saker framåt, precis. Kanske inte den story, men andra delar. Så överhuvudtaget långsamt, men det är ju jämnt tempo. Och jämnt kan vara bra.
För det, ja, man håller sig vid det, så är det ju, då får man ju vänja sig, så får man inse och så får man... Ja, liksom, och sen är det också svårt, för när man bedömer film vill man ofta ha ett jämnt tempo. Man vill inte, för man vill komma in i en rytm liksom, så går filmen i den rytmen, kanske går lite snabbare på slutet liksom. Men man kommer in i en rytm. Märkte vi med Thor. Precis. Man vill inte ha ett avbrott där, helt plötsligt sorgligt i 10 minuter. Nej, vad precis. Händer? Liksom. Och jag vet inte om man riktigt kan bedöma serier på samma sätt, för då kan ju ett avsnitt helt plötsligt höja tempot, sen går tillbaka. Ja. Men jag tycker det har inte gjort det, det har inte varit något signifikant. Nej, i avsnitt 6, så jag skulle inte vilja påstå att tempot är högre avsnitt i sig. Nej. Men de ökar tempot i serien, ja, tekniskt sett. Okay. Men det är ändå samma som de håller, samma ungefär... Det kan vara så att de speedar upp lite. Yeah. Det händer lite mer i det avsnittet, yeah, som liksom för den allmänna storyn framåt och troligen delar upp och segmenterar det lite, yeah, nu. Så det kanske speedar upp. Men, yeah, får vi se 7:an, tror jag. Precis. Så för mig får den i alla fall en 2:a i tempo. Eller kanske till och med en 1:a. Det får fan med en 1:a av mig. Sa jag att jag har somnat i varje avsnitt? Till vissa delar. Jag har skitsvårt att bedöma vad jag vill ge den. Alltså, jag vill ge den en 1:a, för det är så jävla långsamt. Yeah. Det, en av de få serierna jag faktiskt har spolat. Ja. Den här dialogen ger mig ingenting. Och det hade jag nog velat mig göra något av princip. Nej, för, och jag, det är som att hela ketchup på kabinaren när du äter ute. Jag har liksom gått tillbaka och säger, okej, jag var tvungen att höra detta, så jag gick tillbaka. Ja. Men det är så ibland så bara så här, jag vill verkligen spola detta. Så, ge den etta. Det är för långsamt. Ja. För att vara en fantasy, jag vill ju ha... Det ska ju hända saker som jag blir intresserad av, som får mig vilja se nästa år. Det ska vara engaging. Ja, och nu är det bara så här, okej, yay till House of Dragon. Yeah. Det är ett enda långt jävla tea party. Ja. Liksom. Nej, men absolut. Och alla dricker vin konstant hela tiden. Yeah. Det är typ enda wine som party. Ja. Och då jämförs de med Game of Rings. Game of Rings. Det är svårt, för jag har sett, hur många avsnitt är det nu? 5 totalt. Jag har sett 4 av dem. Mm. Jag tyckte de första 3 var där stora partier, i alla fall första avsnittet egentligen, där det var väldigt långsamt. Yeah. Men jag tycker det blir bättre och bättre för varje avsnitt på tempot. Och här är det då tvärt mot Nia Thrones. The Dragons. Thrones of the Dragons. Yes, Power of the Dragons. Att det är dynamiskt. Det blandar, det händer grejer. Det händer hela jävla tiden. Yep. Liksom. Så att där vill jag nog ge en 3. Alltså, så på rätt sida om bragränsen. Bragränsen är egentligen 2,5. Ja, det är mitten. Ja, men... Så är den 3. Det är fan, det är godkänt tempo. Ja, precis. Ja, det är G. Ja. Och jag tror att det är liksom 3 i överkant. Det tar att ju längre in i serien vi kommer, ju bättre kommer det här bli. Ja, på något sätt kommer vi sammansvetsa detta till någonting mer vettigare. Liksom. Ja, skulle vi göra en bedömning när säsongen är slut, så tror jag det blir annorlunda. Mm. Det är så svårt att det bara är några avsnitt. Ja, alltså, jag tycker också så här. Visst, det är bättre tempo. Så det är definitivt högre än House of Dragons. Men det är fortfarande så jävla svajigt. Det är liksom, ibland så är det akut högt tempo. Ibland så står de still på en båt i en kvart. Yeah. Och det är typ 2 hela avsnitt där de soldater ska lämna Numenor. Så de avslutar 2 avsnitt med typ mer eller mindre samma ställe. Yeah. Man så här, typ det känns som att det här avsnittet har inte bidragit. Nej, de har klippt ihop det liksom efteråt av någon anledning eller något. Så här. De hade egentligen ett jättelångt avsnitt som de klippt ut i 2. Ja, nej, men alltså det känns lite så. Så jag vill, det får ju bra en 2 för mig. 2 för det. Ja, det är lite under vad jag anser det känns vettigt tempo i kombination med vad 2 för det, 3 men nu varierar och slitar. Lite variationer. Och nu tror jag det är där vi kommer... Vi är väldigt bra på att argumentera båda två, så vi kanske landar i samma. True. Men då ska vi gå in i den sista parametern innan vi gör en sammanställning. Och se vem som är vinnaren. Det är en gameshow det här. Om nu tekniskt sett någon vinner det. Ja, alla inblandade förlorar. Vi förlorar, de förlorar, våra lyssnar förlorar. Alla som lyssnar. Ja. Jävla slöseri med tid. Det här. McClunkey. Jag har bara skrivit här på lappen, i ett vakuum versus i sitt sammanhang. Och då är det egentligen alla möjliga parametrar. Men det handlar mycket om, i sitt sammanhang är, hur står serien sig till existerande lore och kanon? Och i ett vakuum, hur står den sig internt? Och tycker vi den är bra och dålig internt? Alltså om den... hade existerat utanför sitt källmaterial. Ja, så skippar vi att det är Game of Thrones och skippar vi att det är Lord of the Rings. Ja.
om det är en serie. Och här är det svårt att bedöma 1-5. För att vi har två parametrar och två serier. Så, eller så vi kan göra 4 bedömningar. Så blir det rätt. Ja, ju. Och så slår vi ihop dem. Så får vi ett medelvärde. Ja, så får vi ett medelvärde. Så kan vi göra faktiskt. Ja, alltså det är ju det här med loren. Ja. Saken är väldigt kaotisk på båda sidorna. För ja. De använder ju vi ska inte börja med ett vakuum. För det går snabbare tror jag. Så tar vi loren sen. Vi börjar ett vakuum. Ja. Rings of Power i ett vakuum. Ja, det är en helt okej fantasy-serie. Liksom. Ja. Det är raser vi känner igen, det är alldeles varje, det är orks. Tänk på att de ska känna igen dem. För det är ja. Men de finns ju andra grejer också. Det är det jag menar. Ja, alltså, ja, det är liksom fantasy. Ja, ja, den breda fantasy. I fantasy, det är inte alldeles känner vi igen raserna. Liksom. Jag förstår vad du menar. Ja. Och då har jag inte den här biasen att jag vet hur en ja. Eller hur jag känner att en rådringsalv ska vara. Exakt. Så då skippar ju den här skippar den biasen. Då blir det rakt upp ner. Så är det här en underhållande karaktär? Ja. Skit i vad han ja, är. Ja, och då är ju Eldron lite witty och lite forward och lite så. Han är rätt ball. Jag gillar. Då är det bara Galadriel som ja. Jag tycker så här. Ja, hon är lite tråkig. Hon är lite tradig. Ja. Liksom, så. Men... Ja, i det läget är det ju ja, men en 4 av en modern fantasy-serie. Liksom yeah. Cool CGI, yeah. Häftiga effekter generellt, hyfsat okej kostymer, men alltså sätten om man satt upp, typ hamnen, Numenor är ju yeah. fucking brilliant liksom. Och det, där har du ju, där alla som går i hamnen är ju en individuell skådisvar liksom. Ja, även om precis, de är där är inte någon sån här, exakt. Om man inte kommer pasta CGI nej. Eller någonting. Det är kvalitet, du gillar storyn, det händer grejer, det är liksom... Ja, det, ja. Och saker som de lägger till i loren är skitsamma, för ja. Det ger ju en cool effekt till en fantasy-serie bara i vakuum. Ja. Så, ja. Det är svårt att skriva. Ska du få plats med 4 nu? Är det det som är? Nej, men jag måste göra någon form av mall. Vi får segmentera till ett papper. Nu ska vi se här. Nu ska Johan göra grafen. Då är jag tillbaka med en graf så jag kan hålla reda på poängställningen här. Yeah. I den här specifika parametern. Färdigritat. Vad sa du? Rings i ett vakuum får en 4. Yep. Som ren fantasy. Perfekt. Och det får du faktiskt av mig också. Det är inga konstigheter. Det är, jag nej. Gillar den. Jag gillar den som fan. Det är inte den bästa fantasy jag har sett, men den är ändå fuck yeah. Ja. Yeah. Vakuum of the Dragons. Ja, det är en 3. Det är en 3. Alltså, för det, just det att, visst, det är fantasy, det är drakar, det är hyfsat cool CGI, de är ganska välgjorda. Ja. Det är så jävla, det är ju tempot som ja. Är det. Det kanske blir en 4 om tempot ökar från 6 och framåt. Ja. 3 för mig. Jag har faktiskt övervägt att inte se den här serien. Men jag vände nu okay. i näst sista avsnittet när det började bli lite intressant helt plötsligt rent plottmässigt. Yeah, liksom. Yeah, yeah. Men den är fortfarande inte värdelös. Det är nej. Inte en 1. Det är ju bra skådespel. Så för mig får den faktiskt en 2 i vakuum. Och den fick en 3 för dig, sa du. Yep. Och sen så kan vi börja med, och här kommer vi nog prata lite med, anledningen till att jag tog vakuum först är för att det, nu kommer vi behöva jämföra mer. I sitt sammanhang. Mm-hmm. Vill du eller jag börja? Jag kan börja. Do it! Om jag säger såhär. Inget har ju klockrent källmaterial egentligen. För att så som jag har förstått det är House of the Dragons baserat på visst karaktär som omnämns i andra material och alltså de här existerar redan i världen, men det är inte så här något index och sådär på det sättet. Jag har hört lite om att det kan vara så här, ja men där är George R. R. Martin eller vad han heter, där är någon bok han har skrivit som ren historiebok som liksom kronologerar lite vad som hänt i Valeria och sen tidigt. Och så här, yeah. De har plockat lite därifrån, de har plockat karaktärer som redan finns, så den känns mycket lösare i bolinerna. Ja, det här är liksom backstory-information. Det kan ju också vara det som gör att tempo blir off. Precis. För det är inte färdiga historier. Exakt. Som är. Det är bara den här personen existerade år och var det här och var gift med den. Och där är lite släktträd och sen har vi hittat på resten. Gör någonting med det liksom. Vilket, å andra sidan, och det här blir så konstigt för det gör egentligen att de har möjlighet att göra det väldigt bra. För det är inga regler. Ja, men de lyckas ändå inte. Nej. Så att den kommer
rätt lågt för mig i sitt sammanhang faktiskt. Eller grejen är högt, för att ingenting är direkt fel, tror jag. Det kanske är någon som har bytt kön, eller jag vet inte, det var någon grej. Ja, sådär. Det var några kontroverser där. Precis. Så att om man bedömer det, stämmer det inte, får den rätt högt. Då får den kanske en 3-4 av mig. Men vad de gör med källmaterialet, då får den rätt lågt. Så det blir så himla svårt. På vad den gör med det, får den kanske en 1. På hur det stämmer, så får den 4. Och det blir så att jag borde ha en graf till. Fan. Men du landar väl i mitt. Då jag vill ha en 2,5. Ja, jag vill ha en 2,5. Men i och med att jag då har övervägt att sen får den 2 för mig här. Jag övervägde inte se Rings of Power. Ja, så du var lite tvärtom. På grund av lore-materialet och på grund av alla de bitarna. Ja, och där har jag... Det är här jag är helt tvärtom. För de har egentligen ändrat mer. Men det är samtidigt väldigt mycket som stämmer. Och de har gjort mer med det. Liksom. Jo, det är också så här, saker som inte stämmer är så alltså 1600 år fel. Ja. Liksom, det är så gigantiska hopp på vissa saker. Å andra sidan, det här utspelar sig The Second Age, den andra tidsåldern. Och så som jag förstår det, är det en av de längre tidsåldrarna. Den är totalt sett 3000 år eller någonting som tidsålder. Och så som jag förstått ska också serien handla om tidsåldern i sig, alltså bredare, men de har fått komprimerade, alltså lite som, du har sett Vikings. Huvudkaraktären där, Ragnar, just det. Han är baserad på 3 olika historiska vikingar som levde under spannet på kanske 200 år för storyns skull. Annars hade de fått göra 3 olika serier av det istället. Så att av rent liksom manustekniska, vi måste få det här fungera tekniska sätt, liksom rent så här, vi måste producera en bra kvalitativ produkt här. Så kan jag har rätt mycket överseende för sådana saker, så länge det inte är helt åt helvete. De hade inte kunnat ha Bilbo. Ja, liksom. Nej. Eller som till exempel i sista filmen av The Hobbit-trilogin. Där blir Legolas ombedd och du, kolla upp Aragorn. När han i lore-mässigt ska vara 3 år gammal eller någonting när den där utspelar sig. Och det hade jag reagerat mer på om det var något sånt. Men här är det ett annat sammanhang och det är en serie. Ja, men det är också så, det är lite saker som att typ drottningen är Numenor. Ja. Hon är aldrig drottning. Nej, men å andra sidan så är hon väl typ inte det i scen heller. Eller hon är ju drottning officiellt, officiellt. Men hon har väl typ gjort en... Det verk, alltså, så som jag förstått det så är det typ hon kuppat sig till den positionen. Ja, nej. Hon är ju inte legitim, eller nej, det är för att han är sjuk i serien. Så gör de ju det för att han... Och hon bryr sig om att han är sjuk och alla de bitarna. Så de försöker ju liksom... Jag har också fått intrycket att hon går tvärt emot hans eventuella vilja. Alltså att, hon, liksom, att de har väldigt olika politik. Och så att hon är ju, i min värld är hon en väldigt bad guy. Ja, liksom. Men det är också det. Som jag förstår det så åker aldrig Galadriel till Numenor. Nej. Så det är ju en gigantisk lore-sak som har liksom för storyn ska gå framåt. Precis. Slängt in så. Och det som men förresten, vad fick House of Thrones av dig i sammanhanget? Mad lore. De, alltså det är ju det, de går ju på material som är så här, det är en 3. De går ändå... Men det är det här, det stämmer fortfarande hyfsat bra. Ja, det stämmer och jag tänkte se den. Så därför 3:an istället för 2:an. Men det är fortfarande, de har skapat kontroverser. Och hade de bara gjort House of Dragons och inte ens sagt att det är Game of Thrones, bara ignorerat det, så hade det kanske varit en 4. Men eftersom de går emot lore och de går emot fans och de, det är en massa kämp och tjej. Då borde du inte ge den en 4 i ditt vakuum, för det är precis det är. Om det här hade varit frikopplat från källmaterialet. Går den 3 där? Ja, men det är fortfarande, det är inte liksom en fantastisk serie i sig liksom, i vakuum. Det är tempot som gör det. Men hade jag vetat loren och vetat att tempot ska vara detta för att det kommer efter saker sen. Precis. Då fyller det ju på liksom. Så Men då är Rings of Power i sitt sammanhang för mig. I och med att jag har rätt mycket överseende med rent storytekniska grejer, att man får göra ändringar för den sakens skull.
Så det kanske stämmer mindre än vad Florence har förhållande till sitt källmaterial. Men min förkunskap är att jag har sett Sagan om ringen-filmerna och Bilbo-filmerna och läst en och en halv bok. Yeah. Så varje gång jag har känt igen ett namn, en plats, en karaktär, och jag sitter med Wikipedia uppe, för jag tycker det är så exalterat. Jag sitter en timme efter avsnittet och bara, åh fan vad fett det är den, och det var den guden, och sen kommer det hända, och fan de är släkt på det sättet, kolla familjeträd, och sådana saker verkar stämma rätt bra. Så varje enskild gång jag har kollat upp någonting, har det stämt ganska exakt. Ja, namnen och så fint, alltså de har ju tagit aktiva. Ja, och liksom vad som händer, alltså rent såhär, historien. Den breda historien. Den breda historien. Detta är den platsen, detta hände med den platsen och det folket. Mm. Sen om det är någon enskild karaktär som inte föddes för 2000 år, det är mindre viktigt i sammanhanget för mig. Mm. Så, fyra? Ja, för mig är det nog en fyra faktiskt, i och med, i och med liksom Vikings-argument. Ja, nej, precis. Alltså, sen kan man tycka vad man vill om det. Ja, och jag är ju liksom inte, jag har ju hört från andra, alltså typ Tolkien Society. Ja, Tolkien Society, tack. Ja. Det är inget människor, liksom när de har klagat på diverse saker då, generellt. Ja, och för jag är nyfiken i och med att jag inte vet. Ja, men det är ju till exempel att drottningen i Numenor är inte drottningen i Numenor. Galadriel åker faktiskt aldrig dit överhuvudtaget rätt allmänt. Det är en rätt stor grej. Det är en rätt stor grej. Det som händer i avsnitt 6, som jag inte ska berätta för dig, är också en sån sak som är så här: why the actual fuck did they do this? För då de liksom bara helt plötsligt skapar lore kring någonting som är ganska gigantiskt. Men som de inte behöver skapa lore, för det finns liksom lore för det. Så det är lite sådana saker som de allmänt klagar på, som är lite irriterade över, eller jätteirriterade över. För det är just det, det här är ju Lord of the Rings. Mm. Och om man då inte bryr sig om fansen på det sättet, om man vill göra en generic fantasy-serie, men man vill ändå ha de halvfansen som känner igen Lord of the Rings. Lite, det här, liksom så här. Lite som märkeskläder, vi kan sätta det här och höja priset. Ja, men exakt. Det ger mig lite sursmak i munnen. Ja. Så det skapar liksom mindre poäng i min ände på grund av de bitarna. Och det är lite tragiskt. För det har ju tekniskt sett inte med serien att göra. Nej. Liksom så sett. Men det är ändå fortfarande det de har gjort. Och, och samtidigt är det vi bedömer på något plan. Ja, det är det som är det. Så jag skulle säga en trea för min del på den. Är det en trea i underkant? Eller nej, trea i överkant snart. Trea i överkant. Okej, det är ändå, det var mer än vad jag trodde skulle ge. Eftersom jag är inte en lore-nörd, men jag tycker också att det är jävligt tråkigt att de vill kalla det Lord of the Rings och knäcka lore. Ja. Så av praxis, liksom, principsak, så känns det som att de tappar en poäng där. Ja. Annars hade det varit en fyra. Hade de följt saker och ting och de inte hade något att klaga på. Alltså, hade Tolkien så sagt att det här är det bästa de har gjort i Lord of the Rings eller i världen någonsin. Ja, ja. Vare sig de följer lore eller inte, liksom. Precis. Så har de gjort det bra, de har gjort det vettigt och de talar för fansen, då är det definitivt för det. Ja. Och då har vi väl egentligen bedömt det här. Jag ska bara lista ut hur jag ska räkna ihop skiten om detta. Jag har räknat och nu har vi en full bedömning här av vem som vann för vardera av oss. Och poängställningen ligger som så. Isak gav House of Dragons, yes. 13 poäng och Rings 15 poäng. Så för dig vinner Rings med 2 poäng. Yes. Så inte jättestor skillnad. Jag gav House of Dragons 11 poäng och Rings 19 poäng. Så att min bredd är större, men vi har faktiskt kommit fram till samma vinnare. Men din vinner lite på målsnöret. Ja, lite och för så. Mig är det en stor seger för hästlängd och bättre om Rings of Lord of the Rings. Ja. Rings of the Lord. Ja, Rings of the Rings. Ja. Då för att sammanfatta egentligen så vann ju Rings. Mm. Och om man tar snittet mellan oss båda, alltså vad tycker podcasten? Ja, vad helt precis. Då får den ett snitt på 17 poäng, Rings. Och House of the Dragons får 12 poäng i snitt.
Och vad får de om man delar på 5 som antalet kategorier? Då får faktiskt House of Dragons 2,4 om det är hela poddens snitt. Yep. Och då får House of... Eller, House of the Rings. House of the Rings. Rings of Power. Rings of Power, yes. Får 3,4. Så att en hel poäng mer i snitt. Yep. Det är rätt så skillnad. Och då är det... Där är det markat. Ja, precis. Och då är ju egentligen om 2,5 är mitten, det är 50% och yep. Allt under 50% inte är godkänt. Då är det faktiskt så att den är precis en inte godkänd. Godkänd. Yeah. House of Dragons. Rings of Power, Rings of Power är tydligt. Godkänd plus. Liksom. Ja, 0,9 över godkänd gränsen. Procentuellt är det skitmycket där sammanhanget. Jag menar, en 4 är jättebra. En 5 är felfri. Yep. Så 3,4 är... Helt i sin aning. Det är helt så. Det, bra fantasy. Lämpligt. Rekommenderar vi båda. Jag vet fan inte. Jag rekommenderar definitivt Rings of Power, för den fick rätt mycket av mig. I ett vakuum så rekommenderar vi båda. Är du en lore-fan av någon av dem eller lider av kontroverserna så kan det bli problematiskt precis. För dig. Men i ett vakuum. Och som vi faktiskt var inne lite på när vi planerade det här avsnittet, att den absoluta majoriteten av konsumenter skiter verkligen i vilket. Alltså, din mamma som jobbar som vårdbiträde, som gillar att se den här, som inte sett eller hört någonting innan om saken. Yep. Hon bryr sig inte. Nej. Hon kommer bara tycka fett alls, det här är bra. Ja. Det kommer hon nog göra av båda, men lite mer. För vi båda gav ju faktiskt Rings högre, så lite mer. Lite mer Rings. Liksom. Och jag vet inte, alltså... För mig är House of Dragons lite så här. Har du sett Game of Thrones? Eller läst någonting? Scenen? Har du aldrig någonsin doppat din tå i det här universumet? Så börja med första scenen. Antingen skit i det eller se bara Game of Thrones. Ja, precis. Fram till säsong 6. Tycker ni fortfarande det verkar coolt och ni gillar de stora städerna så, och drakarna? Yeah. Så sure, kolla på House of Dragons. Men... Ja, där har vi det väl. Ja, 2.4 och 3.4. Inte jättedramatiskt, men vi har en utarbetad metod för bedömningar. Kan man använda den igen? Ja, och detta var det första segmentet vi spelar in i podden Månads McClunky, som kommer ut som hel podd och som segment där detta är månadens ämne, som släpps sist i månaden fritt. Men det är det första du hör om du hör första släppet i månaden. Som är hela avsnittet som en helhet. Och nu ska vi gå in på nyheterna, tänker jag. Korrekt. Ska jag? Fan vad häftigt. Fuck yeah. Ska bara få fram lite jingle där och gå på toa emellan. McClunky! Då ska ni välkomna till nyheterna som är då nästa segment om du har varit med oss i det ordinarie avsnittet av Månadens McClunky som kommer som både hel podd och olika segmentpoddar där det här är segment 2 eller 1 beroende på hur du räknar. Det är nyheterna. Mitt namn är Johan. Jag heter Isak. Vi ska köra lite rymdnyheter här först. Sen ska vi köra lite filmnyheter och lite castinggrejer som faktiskt kan vara rätt signifikanta. Mer än till det som det är, så att säga. Så lite tids där. Och sen så ska vi ha lite tech news med Isak. Där han kommer med det senaste inom teknik och sci-fi today. Oh yes. McClunky! Då är det första, DART. NASA. Ja, vill du börja med den eller ska jag börja med den? Jag tycker du kan börja, så kan jag fylla i. Som det ser ut nu så har NASA gjort någonting ganska coolt. Jag vet inte om vi vill kalla det udda eller... konstigt också, men ganska coolt. Och lite filmigt. Nästan. Lite filmigt, ja. För vi har alltid tänkt att det finns utomjordingar. Ja. Utomjordingarna kommer, vi måste försvara oss. Men det är inte riktigt där vi är. Det är inte det mörka hotet från rymden. Nej, utan för tillfället så är det asteroid. Ja. Stora stenar i rymden. Som kan bokstavligt talat förstöra våran planet. Ja. Så det de har gjort är att deras mål är att de ska kunna skjuta drönare, eller i alla fall AI-styrda eller liksom... maskinstyrda. Alltså man kan väl nästan kalla det satellit, eller ja... Skepp, ja, kan vi kalla det. Ja. De är lite större, de behöver lite mer kraft för det. För att kunna byta omlopp, eller byta riktning till viss del i alla fall. Det räcker med några grader, trots allt på avstånden.
på asteroiden. Ja, så att de inte träffar jorden om så skulle vara fallet. Ja, eller... Vi har faktiskt haft några close calls de senaste åren. Månen har också varit relativt nära. Ja, och det var ju då vi började med detta lite smått så. Ja. Att vi kanske, vi behöver nog försvara oss. Shit, det är inte bara Armageddon med Bruce Willis eller... Nej, nej exakt. Så, de, och de har lyckats med det nu. Sen, vad var det, i tisdags? Ja. Ja, det måste vara det. Inspelat den 28. 17, ja. September. Och, så det var igår de gjorde det. Ja. Eller det var igår de träffade. Ja. Och de kommer ju få utveckla detta. Se hur mycket kraft de kan framföra. Ja, det här och... är ju inte ens betatest. Nej, nej, nej. Det här är ju verkligen så här. Kan vi träffa ett mål? Ja. Ja, det, så som jag förstod det var det. Vi har den här vikten och kraften vi träffar det här med. Mm. Vi vill se hur mycket det gör för att kunna bygga vidare på den vetskapen. Ja, hur mycket mer vi behöver. Liksom, ja. Liksom alla, ja. De behöver mer data. Hur mycket, precis. Det, så det egentligen är det mer en datainsamling än en proof of concept, så att säga. Ja. Jo, nej, men, även om det är egentligen samma grej man gör. Tekniskt sett så är det en proof of concept på guidningsmetoden. Ja, då, det de har exakt. Träffat det ja, de målet de ville. Ja. Det lyckades de med. Men nu behöver de mer data för att veta hur mycket kraft de behöver. Datan startade. Nu ska de se vad de ska använda den till. Lite så, precis. Det är forskning i sitt nätskal. Ja. I sin helhet. Ja. Det är en cool rymdhet. Det är väldigt cool rymdhet. Och det är en rolig tanke jag fick om det här. Mm. Förutom då alla liksom, filmreferenser man kan dra på det här. Och varför sänder vi inte upp ett oljebolag istället till exempel. Men den tanken jag fick var konspirationsteoretikerna där ute, va? Yeah. De har redan börjat snurra på en grej. Att tänk om det som hände i tisdags inte var testet utan det faktiska hotet. Och att de redan gjort testet för kanske 5 år sedan. Och att nu var de ändå tvungna att gå ut med någonting. För att vi kunde liksom... Men ville de inte erkänna att de inte lyckades då kanske? Eller var det det är ingen panik, men detta är på väg att hända. Mm. Så att det kan ha varit så att vi just nu inte skulle ha levt. Ah. För att NASA faktiskt räddade oss på riktigt. Men detta är då samma personer som gav dig Flat Earth, QAnon, ödla människor, Illuminati. Yeah. Så att ta det med en nypa salt. Yeah. Brought to you by Nutcases. Ja, precis. Och det var väl det roliga jag hade på det. Att det blev... ja, men det är en kittlande tanke. Det är kort och koncist coolt. Det är coolt. Bara det är så, överlag. Yeah. Och det är, förhoppningsvis kommer vi inte behöva det, men vi tror vi kommer behöva sen, det. Sen en annan detalj jag vill minnas från storyn när jag läste om det var att det är inte ens asteroiden i sig de har träffat nu, utan alltså de kommer ut som kluster. Nej, eller att det är någonting som i sin tur har en bana runt den. Det är liksom, precis, yes, så det är inte huvudaktören. Nej. Sen har jag också hört vissa röster höjas om, är inte det här lite mycket att leka gud? Tänk om vi rubbar någon form av balans i universum, för alla grejer sitter ihop med gravitationen. Yeah. Alltså förhåller sig till varandra. Kanske, och gör de inte det direkt så gör de det indirekt. För all massa påverkar all massa runt om som påverkar massan runt om och så vidare. Och det så vi har gravitation. Yeah. Ni har sett det här lakanet med kulorna. Absolut. Precis. Det har ju då, som jag var på väg att säga, det har då höjts röster om att ska vi göra det här eller det här så vettigt. Tänk om det rubbar någonting som frigör en större grej som vi inte kommer kunna... Alltså så här, evolutionsteorin om att asteroiden träffade och vilken lydande... Ja, eller snarare kaosteorin, att kan det här vara de där fjärilsvingarna som sätter igång en storm på andra sidan universum som sen kommer påverka oss. Men då är ju analogin brukar vara jorden, man säger. Alltså, då är det också så här, då har vi alltså 2 saker att välja på. Antingen så gör vi detta, eller så gör vi det inte. Och gör vi det inte så kan vi dö. Ja. Och precis, så, risken på båda hållen är ju förödelska, och det är det som gör det till en moot point, vi kan lika gärna. Ja, nej, precis. Om vi inte gör det och vi låter jorden gå under så måste ju hela planeten komma under för mig att det är det korrekt att göra. Och oddsen att vi alla kommer gå med på detta. Vi lite för det instinkt att överleva som människor. Ja, vi har en tendens att överleva. Vi vill det, va? Ja, ja. Jag menar, 100% av alla personer i det här rummet har överlevt. Så är det. För vi lever. För vi poddar. Om ni lyssnar på det här nyligen. Eller strax efter. Sant. Så vi kan garantera kanske framtida bilolyckor. Jag kan ju dö på vägen hem. Det är, who knows. Precis. Det regnar. Exakt, det regnar. Du kan få en droppe på
fel ställe. Nej, jag tänkte att folk kan inte köra det. Ja, okay, just det. Det är som när det snöar nästan. Men så det var väl det vi hade att säga om DART. Spännande. Yeah. Jag vill också rekommendera på den noten. Alltså rymdstyrelsen, svenska rymdstyrelsen har en Facebook-sida som man kan följa. Då får man allt det här. Mycket bättre än vad vi ger. Bara som man vill lite. Jag tror att man ska komma till oss för de här nyheterna. Men specifikt det här är... Vill läsa mer om det? Ja. Fördjupa i det? Precis. Definitivt. Så kan vi hitta mer där. McClunkey! Och då skulle jag köra lite filmnyheter. Det är ju lite så här att jag skulle ha tre nyheter här. Mm-hmm. Men jag glömde lappen. Jag hade skrivit alla tre nyheterna på jobb. Så jag har bara två nyheter. Byxorna. Precis, det jag byter om på jobb och sånt, va? Det är, du vet, man är industriarbetare och så här, och det är inte lätt att komma ihåg alla saker, och du vet, jag träffar någon där i omklädningsrummet och så börjar vi tjuta lite och så tänkte jag inte på det och så rätt för det var jag duschade i bilen här. Två olika block, ja. Liksom. Precis, sånt som händer. Yeah. Men två hade du sagt. Två, yeah. Då börjar jag väl med den lilla egentligen. Keanu Reeves, ni vet. Ja, han är lille. Precis, han är känd från Matrix. Ja, det är typ Matrix. Alltså, ja. Neo. Precis, men han var också för ungefär 15 år sedan, eller mer till och med, Konstantin. I filmen Konstantin. Just det. Och den har blivit greenlit. Han ska göra det igen. Konstantin 2 med Keanu Reeves. Fuck yeah. Det var ju för fan, var det inte Peter Stormare som var djävulen i den? Korrekt. Det är så jävla fett. Så det var ju, och jag vet att vi är inne in the age of remakes och uppföljare och ingen original content, och det här var en serietidning från början, så den första var inte ens original content, men det här är ändå rätt roligt, just den här serien framme, för Konstantin har fått ett litet uppsving på de senaste åren. Ja. Vi hade ju serien som fanns, och sen fanns inte den karaktären väldigt länge på tv och film, sen han tas upp i Arrowverse. Samma skådis också. Men nu har alla serier som den versionen av Konstantin slutat. Det är bara animerade, han gör rösten. Precis, han gör fortfarande rösten. Yep. Sen är ju en karaktär baserad på karaktären Konstantin med i Sandman som nu är släppt. Så Konstantin finns ju i etoset. Men nu kommer en klassisk Konstantin tillbaka. Yep. Och han fick lite kritik, för han är inte lik som i serietidningen. Och han är amerikan och inte britt. Och så det är lite sådana detaljer som gör att puritaner kan nog ha en del synpunkter om det här. Men i den då tvåfilmserien som detta kommer bli i ett vakuum. För att referera till tidigare segment här. Är bra i sig, så det är kul att de gör det igen. Ja, jag vet inte hur många gånger jag har sett första filmen. Alltså, jag har bara sett den en gång förvisso. Jag har sett den många gånger, definitivt. Jag var väldigt sent på bollen dock. Ja, okej. Okay. Men då, du såg det. Jag visste att det var Konstantin var när den kom. Jag har aldrig talat så. Ja. Men när var det? 2007 var jag... Ja, nej, det är sant. Ung. Du var ung. Han lammkörde. Jag tyckte att det var 10. Precis. Det var nu. Fan, jag har kroniska smärtor och fan. Fuck, var 30. Men det är för att du lyfter stora trän. Ja. För mycket. Precis. Ja, nej, men det ser vi fram emot. Det är också så här, vi håller alla tummar och tår att det funkar bättre än The Matrix. Ja, precis. Rebooten där. Ja, precis. Vi hoppas på en bättre reboot. Ja, men det här är inte lika riskabelt att göra, känner jag. Men det är mycket mer stakes att göra nya Matrix, för det var så revolutionärt när det kom. Jag får ärligt säga att jag tror inte jättemånga kommer ihåg den gamla Konstantin. Nej, jag har en nyhet till. Go. Förutom Konstantin. McClunkey. Deadpool. Just det. Som är på väg in i MCU. Yep. Jag tror det är nästa eller nästnästa år. Jag är inte riktigt säker. Alltså Deadpool 3. Ryan Reynolds. Ja. Har du tänkt på... Ja, okej. Men han har ju börjat träna inför Deadpool-roll nu. Ja. Så då borde vi börja filma nästa år. Det var nästa år. Slutet av detta tror jag de börjar filma. Den är utsökt av Disney och Deadpool ska existera i MCU och så vidare. Detta vet vi redan. Yep. Utan vi har pratat om specifikt. Men nu vet du. Yep. Det är bakgrunden. De var revolutionerande på sitt sätt. För det var de högsta R-rated superhero movies någonsin när det kom. Yep. Och så vidare. De har castat en person i den. Ah. Som, jag kan lika gärna säga, Hugh Jackman är tillbaka som Wolverine. I Deadpool 3. Men de skulle ju inte lyckas med det. Precis. Det var ju hela kontroversen för fan. Ja. Har det varit en de har släppt Hugh Jackman och Ryan Reynolds fuck up igen?
För de två jävlas ju med varandra. Jo, jo, och men, så här, med fans också. De har gjort en teaser-trailer som trailar det, som teasar det faktumet, så att säga. Att de har lyckats med det. Det är fenomenalt. Det är fenomenalt. Och det innebär ju också, för det har inte kommit några konkreta mutanter än. Det har kommit hintar till mutanter i MCU som där vi är nu. Den stora grejen har inte hänt än. Man har pratat mycket om, ska de recasta? Ska de göra recasta vissa? Ska de behålla vissa? Ska, för vissa är fortfarande rätt unga. Av originalskådisarna som ändå gjort typ 6 filmer. Liksom. I alla fall så. Några av dem. De har ju så att det är mycket att ta. Och det är lite som, ja, men det är svårt att recasta till exempel Black Panther. Det var svårt att recasta till exempel, för han gör den rollen så ikoniskt. Samma egentligen med Steve Rogers. Alltså alla som är med i MCU nu hade varit svårt att recasta. För att de är sina roller. De är den definitiva filmversionen av sina roller. Samma med Hugh Jackman. Han är den enda som har spelat Wolverine. Han har gjort det i 20 år nästan. Han är Wolverine. Han blir gammal dock. True. Men det kan ju vara så vilket att tekniskt sett Wolverine blir. Nej. Så den är lite så. Man bara... Men eller han åldras väl väldigt, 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 väldigt långsamt. Han åldras. Så det beror på var i hans ålder de är när de introducerar han nu. För min teori är att han kommer vara med en, max 3 filmer. Aldrig vara en huvudrollsinnehavare. Och vi kommer att introduceras på tidsakten in i X-Men-universumet. Någon form av kombination av allt är nytt och fräscht. Men de kommer att låna stora element från den tidsepoken där det är till exempel då X-23 eller vad hon heter. Alltså hans kvinnliga klon med 2 klor. Som kommer att bli den nya Wolverine så att säga. Så de kommer att använda senare X-Men-karaktärer alltså i serietidningarna också. Så att vissa av de skådespelarna som har spelat de här innan kan vara med, men mer som en introduktionsgrej. Alltså, sen kommer de i princip fasas ut. Och så kommer det vara modernare X-Men-karaktärer från de modernare tidningarna. Som de har oändligt av. Som de har oändligt av. Det, finns liksom, det har ju en enorm implikation då på det större Marvel-universumet. Nu kan vi helt plötsligt börja säga någonting om det här. Mutanter i sig liksom. Jag tror, kommer du ihåg Days of Future Past? Ja. När de skickar tillbaka honom. Ja. Där är han ju med den åldrade visa Wolverine. Som är med professorn och liksom så här leder det på ett annat sätt. Det känns som att det kommer nog vara den. Han kommer leda in en mutant i MCU-eran. Exakt. Och han kommer inte vara den aggressiva... Visst, han kommer säkert mörda folk på klorna. Alltså jag tänker nästan Logan. Att han kommer vara med den versionen av... Den skyddande precis. Pappan eller någonting såhär. Liksom. Eller bara... Så här, Silverback. Ja, nej, men precis. Absolut. Så det känns som det är den rollen. Och det gör han skitbra. Alltså det är gör det enormt bra. Så, och han känner att det är ett vettigt avslut också. Alltså om han inte vill spela Wolverine med. Så är det ju perfekt utgång för honom, både som skådis och som karaktär. Ja. Så, fuck yeah. Ja, så nyheten är egentligen Hugh Jackman i Deadpool. Det är implikationen är att de kommer använda minst en av de gamla skådisarna, men den öppnar ju för fler. Ja, ja. Så att de kommer inte recasta alla. Nej. Och, så det är egentligen något konkret vi kan lista ut på det här. Ja, vi får se vilka namn och så de registrerar och vem de castar. Om vi kan se någon likhet. Vi får hålla lite uppsikt på det inför kommande avsnitt. Eller så här längre fram. Vi följer det lite. Ja, det kommer ju, det är ju långt fram så sätt. Så det vi får se det slutet av detta eller nästa år. Precis. Mm. Och jag har inte kommit på vad min tredje nyhet var. Som jag hade en liten förhoppning på. Men jag har 2, så då kan vi ha köra. Trevligt, då kör vi Tech News med Tech Isaac. News! McClunkey! Vi letar ju liv. I universum. Vi har gjort det väldigt länge. Vi tycker att det måste finnas. Ja. Vi kan inte vara ensamma. Är det Mars igen? Nej, det är inte Mars. Det här är Enceladus. Enceladus är en av Saturnus månar. Saturnus? Ja, en av Saturnus månar. Ja, det är rätt långt. Det är rätt långt. Och deras senaste probe därifrån då, liksom information de har fått generellt, visar på att det finns de här building blocks som vi har letat. Alltså, början till aminosyra och sånt. Precis. Det är vi eller de kemiska kompanser som kan göra. De första blocken för liv generellt. Liksom. Ja.
någonstans under ytan på ett av deras hav. Perfekt. Står det vilka konkret mer rent kemiskt eller biokemiskt det är för något de har hittat? Jag tycker sånt här är jätteintressant. Mm. De letar ett fosfor, men det har de inte riktigt hittat direkt än. Okej. Men det de beskriver är egentligen att plumen contains almost all the basic requirements of life, men inte exakt vad. Men det är fosfor som de är kvar då. Okej, så det är det de egentligen inte har hittat? Ja, det har de inte hittat. Okej, fosfor är rätt signifikant. Men det är viktigt för biologi. Lite fosfor goes a long way. Ja, speciellt om det bara är den första så här kicken mot liv. Så räcker det med ganska lite fosfor. Då får det ju förhoppningsvis så tillför det ju reaktionen någonting i det läget. Men så de kommer ju fortsätta gräva där såklart. De letar efter de sista byggstenarna för att kunna se om det faktiskt är så att det lever någonting i någon av de haven. De är ganska stora trots allt. Svårt att leta igenom. Är det här en alltså pågående expedition så att det lär komma mer data från samma probe? De senaste 25 åren. Har den varit där så länge? Okej. Så i detta läget så de fortsätter. De letar, vi vill hitta de absolut sista också för att se om har vi superröta så hittar vi någonting som faktiskt lever. Bara straight up. Ja, det har ju varit det bästa. Då är det löst. har man en seismisk sensor på den här proben så att man kan känna om någon typ knackar på den? De berättar ju bara om att de har hittat någonting. Så än så länge vet vi inte så mycket mer om det generellt. Nej. Men det finns ju loggar om hela det uppdraget generellt också hos diverse forskningsinstitut. Men då får vi gräva fram dem. Ja. Men då får vi ta det i detalj lite. Ja, vi får se vad som händer. Vi får ha det lite under följetagen. McClunkey! Du hade en till. Ja, jag tycker den här är lite kul faktiskt. Det här är om Nokia. Ja, vi hör inte jättemycket Nokia längre. Det var de som connectade folk. People. Mm. Det var de? Yep, det var shit, det var jag minns. Jag var jätteconnectad när jag hade en Nokia. Det var lika connectad nu. De som gjorde den mest hållbara telefonen någonsin. Ja. Men de har rakt upp och ner sagt att de ska bidra med bara förnybar energi till 100% av sitt bolag 2025. Det är rätt kort tidsspann. Å andra sidan har de väl krympt rätt så rejält. Så det kanske du menar att det beror på det bara? Ja, men det är så här, det är ett kontor i Reykjavik. Ja, eller jag menar i Helsingfors. Ja, för de pratar om att i år så ska de, att de är on track att nå 60%. Å andra sidan, hur länge har de hållit på med det här, för de måste ha hållit på ett tag redan. Ja, de har ju säkert hållit på med arbetet i sig. Nu är de ju lite nya på marknaden när de kom ut med detta, för de är liksom en av, vad var det, 120 länder tror jag. Ja. De officiellt har ju sagt att vi ska committa till ett miljömål. Klimatmål. Det är liksom klimatmål rakt upp och ner så här. De blir ju en av ledarna i världen. De kommer gå för detta. Så ja, precis. Och det är ju väldigt viktigt för att folk ska se att det fungerar och att alla vinner på det. Ja. Så det är jättebra att fler bolag går med på detta generellt och att de visar att de jobbar på det också. Att de inte bara säger att men vi har detta mål. Men så liksom alla deras anläggningar och all produktion ska vara fossilfritt. Allting som är Nokia. Ja. Sen om de har underfabriker eller underbolag eller så. Det men produkterna i sig, kommer de vara mer medvetna så att säga? Så här, det är mycket metall och skit som tas fram med shady omständigheter. Ja, jag tror tyvärr att de kommer bistå. För det här är liksom en energi in och energi ut. Det handlar mer om klimatet, inte liksom den större etiken och naturresurser. Nej. Den är men som sagt, klimat, inte miljö. Nej, precis. Så i detta läget så är det ju klimat. Ja. Och sen, det kan ju vara så att de bistår med miljötänk i detta också. Ja. Att de har samma projekt på det. Men det är inte det de beskriver i den här artikeln. Men ja, nej, så det var lite coolt här. Ja. De smög in från vänsterfältet bara, hej, du, ingen som lätt komma. 100% 2025. Man bara, okej, shit. Och att de är på väg till, de är ju inte på 60% än, nej. Men att slutet av året. Ja. Så ska 60% vara från förnybar. Ja, då är det inte så mycket kvar. Alltså slutspurten borde ju vara hyfsat. Det är ju de sista procenten, det kan inte vara svårt liksom. Ja, nej, men lite så. Sprid det till alla andra ställen. Ja. Alla överallt. Vad är det? Sol, vind, vatten? Ja, sol, vind, vatten. Ja. Hopp!
Brought to you by Måns McClunky och Nokia. Ja, precis. Nokia, fuck yeah. Hade du något med? Nej, det var faktiskt min sista tech. Kom du... Nej. Så fort jag stänger av inspelningen så kommer jag säkert komma på det. Ja, så tar vi nästa gång. Så ställ fråga till mig till nästa avsnitt på hashtag Måns McClunky. Eller Måns McClunky. Eller nyheterna. Eller inte nyheterna, det blir väldigt brett. Så, skriv det under segment. Precis. Så kan ni nå oss där. Ja, det här var ett segment. Detta var ett av de många segmenten i Månadens McClunky. Det var det. Ja, det är korrekt. Det var nyheterna detta. Ja, och nu ska vi vidare till igång just nu. Japp. Vad är igång just nu? Serier, böcker, media, igång just nu. Serier, böcker, media, igång just nu. Serier, böcker, media och kanske en annan podd. Välkommen till igång just nu, jag heter Johan, det där är Isak. Detta är ett av de kommande segmenten i Måns McClunky. Vi har redan sagt det här många gånger så snabbt. Välkommen. Detta är segmentet där vi pratar om olika serier som precis har kommit eller kommit igen som vi ser. Eller som vi har sett länge som är mitt i, men det är något extravagant vi vill nämna om dem som vi kanske missat så tar någon gång. Ny säsong men, kanske. Precis, ny säsong. Jag har 4 stycken. Och kommer att brasklappa här. House of the Dragons. Yep. Och Lord of the Rings. Rings yep. of Power. Har vi precis spenderat en timme med att prata om. I månadens ämne. Så fördjupar vi oss väldigt djupt in i de serierna. Och analyserar dem väldigt noggrant och metodiskt faktiskt. Ett väldigt ovanligt seriöst avsnitt. Poängsystem. Ja, poängsystem. Matte. Ja. Så, och rolig sak. Så här är det nog. Upplev Johan räknar matte extremt underhållande. Så det går åt helvete. Ja, det ser ut som en japansk matte. Ja. Rakt upp och ner. Så det, ja. Men min hjärna är väldigt speciell. Det slutade bra. Exakt. Men i alla fall, så vi kommer inte prata om dem. Men de är igång just nu. Yep. Ja, vi kommer att prata om She-Hulk, Rick and Morty, Sea, Stargirl, Andor. Har du något mer än det jag nämnt här? The Grand Tour. The Grand Tour. Vill du få prata om? Ingenting med vila var vanliga. Jag bara säger jag gillar Jeremy Clarkson. Yeah. Även om man inte är så. Yeah. Jag gillar deras interaktion, de tre. Så The Grand Tour, det finns ett avsnitt. Kind of cool. Nice. Eller senaste? Ja, liksom. Men det kom en vecka sedan. Ja, okej. Det är ny säsong. Ny säsong. Ja, okej. Yep. Detta det är då det som ersatt Top Gear egentligen. Ja, ah, de blev sparkade från Top Gear, ja, så de fick en helt ny serie av Amazon. Ja, exakt. ja, jag tror faktiskt också det är väldigt underhållande. Eller jag har inte sett denna, men jag såg ju Top Gear på The Golden Days. Ja, och Grand Tour har några säsonger. Ja. Jag tror det är säsong 5 eller något. Och man gillar ju det här för att det är väldigt flawed people, så att säga. Ja, och de gör jävligt crazy shit. Ja. Så att det är liksom, det är typ Jackass fast för bilfantaster. Ja. Det är jättekonstigt. Men det är kul och det är en bra lösning. Det brukar vara en timme på avsnitt. Själv är jag väldigt ointresserad av bilar, men jag gillar den då. Ja, men här är du med komiken, ja, med de här bilarna i sig. Fokus är ju tekniskt på bilar, de är ju bilfattat. Ja. Så, yeah. Det är väl egentligen bara en backdrop för att de ska få fjanta sig på TV. Och du sa Rick and Morty. Ja, ska vi, jag tänker så här, vi får She-Hulk överstökat, för det pratade vi om sist och kanske näst sist. Ja. Jag har kommit fram till att jag tycker så här. Jag ser det fortfarande, jag tycker det är underhållande, men jag fattar att det inte är för alla för att det är en slapstick humor. Ja, men precis, det är det. Men saken är, Marvel har ju haft helt olika format på alla sina serier nu. Vi har haft en som var sitcoms genom tiderna, vi har haft mer, en som var mer som Doctor Who eller liksom något sånt. Ja, alltså, och vi har haft en som är mer spionthriller. Och så att de betar ju av kategori för kategori här egentligen av typer av serier. Jag hoppas ju att det är Wanda. Att det här är fluff, spel i 50-talet tills det faktiskt händer någonting och det blir She-Hulk. Ja. Det kommer inte hända. Nej. Jag vill det. Precis. Det kommer ett avsnitt imorgon. Jag har inte sett det. Jag ser fram emot det rätt mycket. Har du inte sett det för att det kommer imorgon? Ja, exakt. Ja, ja det, precis. Det, ja, det, sorry. Helt onödig och relevant information. Väldigt svårt att inte men min bedömning hittills är det är väldigt platta sidokaraktärer. Titania. Ja, och hennes kollegor och bästa vänner. Så de är väldigt platta. Men jag har bara sett 4 avsnitt. Det är också det som är grejen. Och det är korta avsnitt. Det händer ju typ ingenting mer. Så nej, men jag kan ändå säga att 4 avsnitt av den här, de är ungefär 25 minuter långa. Yep. Det innebär att det är lite mindre egentligen än 2 hela avsnitt
av till exempel då Lord of the Rings, Rings of Power. Två avsnitt in där var jag inte så jävla munter heller. Bäst på tempot. Ah, och lite sådär för att det var lite tråkigt. Var sant. Det är lite mer halvvägs kvar tror jag. Och vi vet saker från trailern som inte hänt än. Till exempel så kommer det vara en storyline med Matt Murdock. Ja, vi har fortfarande inte sett våran blinda advokat. Jag tror att när vi börjar koka lite gröt på det så kan det bli bättre. Han som skådis tillför ju väldigt mycket om inget annat. Men jag hoppas det är längre, för nu har det varit väldigt mycket enskilda avsnitt. Det var en storyline som var över två avsnitt. Yeah. Och visst, det är ju hela tiden en grej i bakgrunden. Och så har de endbitsen också, yeah, som är så här. Precis, men det är mycket så här the situation of the week. Ja, så här, nu var det på upplopp, nu var det... Jag tycker det är roligt för vad det är, She-Hulk, yeah, men det är absolut inte för alla. Och det är knappt för mig. Alltså, jag är på gränsen till... Det är inte She-Hulk. Det är det som irriterar mig något sådant. Det är så mycket som talar... De har gjort så stora förändringar av karaktären, liksom. Hon är ingenting mot vad serietidningarna var. Men det är också det. Det är MCU. Ja. Och tekniskt sett är det inte serietidningarnas värld. Nej, och apropå det. Jag kollade upp lite om det där. Inte jättegrundligt, men jag gjorde en liten snabb Wikipedia på det där. Och när hon först kommer så är hon... alltså i serietidningarna så... Hon är... ett tag mer en hulkig hulk, så att säga. Ja. Så som jag förstår det. Men sen så efter det så finns det typ fem olika versioner av rätt många olika författare. Och det är alltid som en så olika liksom, serieförfattare. Man har sin run. Man har sin... För en run och man gör sin tolkning av den större. Man gör liksom... Ja. Man har, fan, Kevin Smith har skrivit Daredevil, tror jag. I kanske 12 nummer eller någonting. Ja. Kan man... Och han gjorde sin version och det, jag tror, har inte han Miller också gjort det där väl? Jo. Till exempel. Och han introducerade innan, han var inte kostymen röd, tror jag. Nej. Så det är en stor förändring, liksom. Yep. Så att även inom serietidningsmediet så är det stora förändringar mellan karaktärer och det är rätt vanligt. Yep. Det här är en, som säger, rätt stor avvikelse. Ja. Men är den så stor... eller är den större än den största inom serietidningsmediet avvikelsen, om man tar de som är mest olika varandra av olika liksom, författare och så här. Yeah. För är det ungefär samma, eller bara precis lite större kanske, så är det fortfarande inom reglernas gränser för vad det får och lov att vara. Eller så här. Yeah, så jag har inte läst mina serietidningar om det här. Så... Varför det blir lite irriterande är väl mest för att eftersom det är origin stories i början nu, så visst, hon kan bli en av de andra karaktärerna sen. Yeah. Absolut. Men det är just det. Olika hur hon skapas. Yeah. Eller hur hon blir She-Hulk. Inte hur hon skapas. Hur hon blir She-Hulk. Yeah. Det ändrar dem helt och hållet. Och de ändrar hennes mentalitet kring att vara en superhjälte. För det, hon är ju anti-anti. Hon är advokat. Hon ska absolut inte vara superhjälte. Yeah. Medan i serietidningarna så. Hon ska bli en Avenger. Yeah. Det är hennes mål liksom. Yeah. Hon ska hjälpa folk, hon ska vara She-Hulk, hon fick krafter av en anledning och hon liksom tar det med så stor bravur. Ja. Det kan och det, ju vara så. Eftersom det är så drastiskt skillnad där så gör det lite ont. Ja. Men det här kan ju vara, om de bara sa, men det här är hur hon skapas i MCU, för hon tränas i flera månader av sin kusin, Hulken, rakt upp och ner liksom. I serietidningarna. Det är liksom det som hon blir. De har ju gjort saker lite snabbare för att komma igång med liksom, sen kan man kunna ta en time jump. Alltså man kan ta sådana grejer, sådana lösningar. Det jag hoppas är att hon landar i en av personligheterna. En utav. Ja, en av dem som är lik någon av dem. Ja, men lite så. För hon känns... Nu avviker det jättemycket från alla då. Från allting liksom som har med någon base. För det är en sak original och en sak en annan serietidning. Men om det är alla så absolut. Och i detta läget, visst, fine. Vi kan tolka detta som MCU-skrivarna. Kira. Ja. För då är det en till run. Som exakt. Att det vore av en serie. Ja, absolut. Det är ändå en Kira. Ja, ännu en Kira. Ja. Och absolut. Och om vi kör på det. Det känns väldigt mesig Kira på något sätt. Ja. Hon är så här. Hon är ganska nöjd med sina krafter. Har man den acceptansen får man då bara egentligen bara bedöma det för vad det är. Alltså rent så här. Då är det ju slapstick comic. Ja, precis. Det är väl inte jätteroligt. Nej, det är inte jätteroligt, men det är inte sämsta. Alltså, sitta och titta på oss halvslö. Det är lite Mary eller någonting. Ja, nej, men lite så. Huset fullt. Ja, precis. Det är såhär, nej, men lite så. Seventh Heaven. Och just att de pratar med kameran och sådana grejer också. Jo, men det ska man göra.
Jo, men det är det som blir verkligen är super slapstick och humor. Jo, absolut. Men en idé jag tänkte, för jag vill ändå väcka hoppet hos dig, och jag tänker att du har säkert slutat att säga den. Men nej, jag ser. Okej, men i alla fall. Men det är en praxis. Jo, precis. Det är mer läxa. Yep. Ja. Men jag tänker så här, första säsongen av Daredevil, när Netflix hade Daredevil, då fick han sin kostym först på slutet. Han gick runt i svart hela den. Så att där kan man se lite som, nu gör jag ingen jämförelse i övrigt, men att hela den säsongen var en enda lång origin story. Så att han landade rätt långt från där han började. Liksom, och han går igenom, är det två eller tre författare där? Ja. Serietidningsskrivare. För det är från det svarta till det röda. Precis. Så där har vi ju Millers övergång. Ja, exakt. Yeah. Så min förhoppning på något sätt är att halva eller två tredjedelar, eller till och med hela säsongen, är en enda lång origin story. Men vi vet ju att de kommer att vara med i andra filmer och vara kreativa hjältar och gilla den. Alltså det, på något sätt så kommer ju landa liksom där. Liksom. Det är de inget val. Så min förhoppning är väl det. Men sen, som sagt, det är vad det är. I övrigt är det vad det är. Och jag skulle ge den 2,5. Det är precis så att det är tittbart. Liksom, alltså det är, jag somnar nog hellre till det än han som drag. Det är för korta avsnitt, är det? Jo, det är sant. Det var en av mina, jag har faktiskt skrivit det här. Rätt platta sidokaraktärer, gillar det i stort, för korta avsnitt. Ja, liksom. Det kan hända för lite. Liksom. Men det är så här, kommer inte fram. När jag tror att tredje akten ska börja så slutar avsnittet. Ja, precis. Så. Det, helt fuckade huvud. Det här är helt tvärt emot Chavez. Ja. Mot, är det Miss Marvel? Miss Marvel. Ja. Yeah. Där klämde de in för mycket. Det hände jättemycket. Och i She-Hulk är den helt död istället. De overcorrectar. Ja, det är helt vänt på steken. Liksom. Och det är lite synd, för det innebär att de lyssnar lite för mycket på publikens reaktion. Alltså, vad gör det ni tänkte göra? Bry er inte om oss. Nej, men liksom, alltså det, ja precis. För det blir det ju då till overcorrection. Ja, och de lyssnar ju på de fansen, kanske då, alltså de extremfansen av She-Hulk. Och då blir det ännu mer extrem, för det är ju inte the average fan. Exakt. Eller the average viewer. Så att, gillar du typ sitcoms och sånt, typ gillar du Scrubs, så kanske det här är något. Eller, även om det är mycket bättre i genren, men liksom den typen. Lite sämre humor, men det är fortfarande det tänkt. Såhär, självmedvetet om vad det är. Yep. Alla vet vilken typ av serie de är i. Yep. Så det är inga så här, de kommer inte vinna någon så här bästa skådespel heller. För de hymlar inte med någonting. Liksom. De spelar verkligen på det de är, det de vill. Så gillar du sånt, absolut. Se skiten. Go for it. Är du manisk och måste se allt Marvel kommer ut med, se skiten. Ja, då spelar ingen roll vad du säger, du kommer se skiten. Som delvis vi kanske. Ja, lite så. Lite halvt i alla fall. Yep. Rick and Morty. Ja. Fuck yeah. Holy shit. Jag skulle säga att det är en av de bästa säsongerna hittills. Ja, ja. Det är sjätte säsongen. Topp tre säsonger. Chris is fuck. Ja, lätt topp tre. Absolut lätt topp tre. Jag vet att det har varit en säsong som jag sa, och sen någon som varit average, och sen så har det varit väldigt hög nivå. Jo, nej, det är sant. Jag tror det är en som är så här. Det är oftare bättre än det är sämre. Ja. Och när det är dåligt så är det rätt bra fortfarande. Har du sett senaste? Jag tror jag har den på min att göra-lista. Ah, okej. Okay. Du kommer tycka om den här. De har ju gått ut med att det här ska vara säsongen for the fans. Det är lore-säsongen. Ja, för det här är en episod som de har haft i bakhuvudet i alla säsonger tidigare. Yeah. Som de troligen har pratat om. Ja, yeah. Men jag menar säsongen så stort. Ja, de har säkert pratat om det med fans. Så det här är någonting de gör för the fans. Yeah. Alltså det är avsnittet specifikt. Och så alla säsonger blir eller hela säsongen blir det. Yeah. Fuck yeah, ser den. Rakt upp och ner. Inga konstigheter. Men är det tredje avsnittet eller fjärde avsnittet som har kommit? Det måste vara tredje, va? Det har inte varit ut så länge. Nej, det började väl två veckor sedan. Yeah. Så det måste vara tredje. Något mer att säga om den är att vet du, den är skitbra. Ja, alltså, jag skulle säga så här, om man vill jämföra med någonting. Yeah. Om du gillade Futurama så är detta en bättre version. Jag såg aldrig Futurama så mycket, men det har jag sett är jättebra. Jag har sett enskilda avsnitt här och där. Alla säsonger typ 10 gånger. Ja, det är högt upp på min att göra det, så jag tycker det är synd att jag aldrig... Det är så jobbigt att komma nu. Vad är det, 9 säsonger? Eller vad är det mer? Det är mer. Ja. Kommer inte ihåg hur många säsonger. Eller nej. Ja, det är varken här eller där. Ja, nej, precis. Absolut. Men en enda negativ sak jag har att säga om den här säsongen.
Det är ingen bara äntligen-säsong. Du måste nästan ha sett skit för att det här ska ha du, någonting. Du behöver info. Precis. Absolut. Alltså, tillbaka... De har hamnat i en annan base. Yeah. Familjen har en annan dynamik. Precis. Mot vad de hade börjat. Ja, och det, på ett helt annat sätt. Det, ja. Så du, det... du kan inte börja se den andra. Nej. Se de andra. Se de andra. Men det vill du. Du vill se de andra. Definitivt. Det här är en femma. Alltså, det här är, nu, ja, det här är femma. Yeah. För vad det är, är det här det bästa som finns. Det här är det. Absolut. Holy shit. Sen har jag två snabba innan vi går in på lite längre. Och då vill jag faktiskt slå slag för förra gången tror jag sa att serien Si med Jason Momoa. Just det. Väldigt generisk och ja. Sådär. Men jag har varit vaken större delar av avsnitten nu på senaste och faktiskt kunnat hålla få mig en uppfattning. Ja, okej. Okay. Och det är faktiskt det är bättre än vad det är fortfarande det är ingen Game of Thrones, det är ingen liksom det Rings of Power, men det är väldigt... Men är det en det, fyra det, eller en tre? Det är en trea, men en stark trea för vad det är. För, alltså för vilken budget det har och vilka skådespelare. Jag upptäckte en grej. Minst tre av skådespelarna som är rätt prominenta, ja. Om man kan säga det på svenska, i serien är från Battles, eller Stargate Atlantis. Där minst tre karaktärer, yep. Det är Jason Momoa. Det är han som spelar den smarta kanadensaren i, alltså vad fan heter karaktären i Stargate Atlantis? McKay, precis. McKay, det är han. Och sen är det han som spelar, vad heter den karaktären? Det var länge sedan jag såg Atlantis faktiskt. Kvinnaman. Man, deras... Dr. Jackson. Nej, den andra. Nej, du menar ledaren i Atlantis? Ja, precis. Ah, okay. Som har hans roll. Jag skiter samma, det är många... Så det är ju typ samma kvalitet. Mm. Eller lite över egentligen. Det är kanadensisk produktion. De är säkert i Toronto. Eller Vancouver menar jag. Där alla kanadensiska filmer spelar sina alla serier. På typ Sci-Fi Channel. Och, alltså sådär. De gör så jävla mycket. Så för att vara den typen av produktion är det jättebra. Alltså det är på... Om man ska ta de olika Stargate-serierna så är det på nivå Universe. Och den sa jag alltid var i nästa nivå Galactica. Alltså i, om man jämför med... Stargate Universe var ju... Jag tyckte det var skit... bästa Stargate. Okej, okay. Yes. Du är inte med på min lista av fanboys av Stargate. Jag älskar all Stargate. Mm. Men om du tar det i den ordningen. Men bästa, alltså för det blir en helt annan typ av serie. Och här bedömer jag det... Det är därför det blir sämre. Men saken är, för att vara helt ärlig, så har ju Stargate en rätt så... låg högsta nivå kvalitetsmässigt. Som men de vet om vad det är. Som, alltså, serie, ja, som serie är Universe bättre. Ja, och det är det jag menar. Yeah. Kvalitativt. Alltså, som så här, Stargate det, är den sämre. Exakt. Som serie är bättre. Exakt. Och, sen, yeah. Och det är det jag menar. Det är det jag menar. Okay. Inom Stargate skulle jag säga filmen är det bästa. Ja. Filmen. Alltså, ja, för den första filmen bara. Ja, du menar första filmen? Ja, alltså den du menar fyra. The original som inte ens är nej, men som inte, nej, men som är precis. Ingen känner nej, till. Exakt. Alla funderar på, fan det här? Exakt. Ja. Det är okej, okay. Fair enough. Så kom inte här och jag är fanboy. Ja, men jag är ju av Stargate, liksom just de skådesarnas dynamik. Ja, som ja, absolut. Som jag älskar så absolut. Fruktansvärt ja. Mycket. Alla karaktärernas dynamik är så jävla nice. Exakt. Så det är bara därför egentligen. Men vi pratade om C. Ja! Yes, men vad? Ja, så det är det är. Yeah. Och det är ett jättebra koncept. Alla är blinda, några är inte blinda och det är fett alltså. Okay. Postapokalyptiskt, den här tiden har varit, det är någon form av feudalsamhälle. Ja, ah, just det. Ja. Det är typ medeltiden. Fisk. Fast där är en skyskapare ibland. Medeltiden fast man är blind. Ja. Sen Stargirl, det är inte alls bra, men jag ser det. Jag vet inte ens vad de vill göra med Stargirl. Det är jättekonstigt. Det är jättekonstigt. Även om jag uppskattar faktiskt att han som spelar en av huvudrollerna i Community nu spelar Stargirl i den. Det kan jag uppskatta lite. Och jag gillar han som spelar hans före sidekick. Det är svårt. Är det tonårstjej som gillar superhjältar att se den? Men sen har vi det stora här. Ander. Ja, John Shepard. Ja, inte Gas Ander. Utan Ander. Andor. Om du vill vara jätte... Nej, precis. Inte Andor. Precis. Det blir lite konstigt på skånska. Andor. Det är... Alltså, jag är väldigt förvirrad. För jag har ingen aning om storyn. Alltså, jag har inte aning om lore, ska jag säga. Om det finns någon. Den enda lore som existerar är att det här blir en prequel till Rogue One. Och det är en karaktär från Rogue One. Okej. Okay.
Det är rebellen som värvar den kvinnliga karaktären Urso någonting. Ja, Urso. Någonting sånt. Det är han som värvar henne. Detta är hur storyn är. Detta är hur han börjar befatta sig med rebellerna. Mm. Hur han blir rebell. Yep. Så det är det som är Lauren. Sen är det väl ingen annan. Alltså, det är in the middle rim, inte outer rim. Och det är aldrig någonsin där i Star Wars-universumet. Där sa vi det. För det, jag tänkte ju säga det. Det är Star, vi det är Star Wars. Ja, just det. Star Wars. Shit, förlåt. Ursäkta mig. Andor, den senaste Star Wars-serien. Samma som brought you Boba Fett, Mandalorian och det är en till. Ja, det är en till. Men det är ingen av dem som sticker ut tillräckligt mycket för att jag ska komma ihåg. Nej, skitsamma. Mandalorian är okej. Okay. Yeah. Absolut. Jag är förvånad. Att den är så pass bra skriven, att de skådisarna ändå verkar veta vad de håller på med. Alltså det är högre kvalitet än vad mycket annat. Och känner jag. Det är högre kvalitet. Jag tror egentligen inte det att det är högre kvalitet, men för att vi upplever det, för att jag har en grej. Var så dålig. Nej, men Lauren var skitbra. Det är lika hög kvalitet, skulle jag säga. Men det var fett var ju då. Men det jag vill komma till är att jag hörde en reklam för den här när jag lyssnade på poddar, innan jag hade poddar, hörde en reklam för Andor. Och då sa de 18 plus. Ah. Så det är den första Star Wars-serien som de inte behöver tänka att det ska vara för hela familjen. Okay. De har svurit, han mördar för fan. Okej, spoilers, det mördas i typ 10 minuter in. Straight up, liksom. I avsnitt 1. Vi sa inte vem och varför, så jag spoilar ingenting. Men det mördas. Vi får aldrig se att visst, stormtrooper faller som furor. Men det här är liksom mycket kallare och mer komplex. Och det är därför jag tror vi upplever det förbättrat. För det är samma kvalitet egentligen. Men den är faktiskt, den är för oss. Helt plötsligt något är skriven för oss. Yeah. Det är, vi är den publiken. Det är mentalitet bakom. Liksom. Grejen är, alla serier och filmer som släpps idag är hyfsat breda. Oavsett vad det är. Alltså, de vill ju gärna ta 15 plus. Liksom, de vill sälja skitmånga biljetter. Så det är något för alla i de flesta serier och filmer. Mer eller mindre. Sen har de ju vissa inriktningar. Sen är det ju Disney Plus nästan allt detta. Det är automatiskt blir det. Så, och de har surit om jag inte sa det. Så, och så här i den här serien. Så att helt plötsligt upplevs det mer real. För att det är så verkligheten ser ut. Verkligheten är råare. Vilket då är lite roligt. För att de vill förlikna verkligheten i de andra. Ja. Känner de. Men utan detta mörka så är det inte riktigt verkligheten heller. Nej, för det blir alltid den falsk verklighet. Det är alltid den där lilla detaljen. Det är, därför det är aldrig 100%, men det kan vara 97 liksom. Precis. Men nu når det dit. Yep. Och jag gillar handlingen. Det är något som en stor grej. Det här har ingenting med tidigare, alltså det har ingenting med Skywalkers att göra. Det har ingenting med Lasers att göra. Det är ingen jädra. Det har ingenting med någonting. Det enda det har att göra med The Rebellion och en specifik karaktär i hos Rebellion liksom. Ja, men du blir följa människor på ett annat sätt. Ja. Liksom. En del av universum. Alltså, det är också så här, vi följer ju typ en 0,01% av individerna eller människorna rent allmänt i universumet sedan tidigare i Star Wars. Ja. Men det här är ju de som består av de andra 99,99%. Ja. Det är gruvarbetare. Liksom. Ja, men precis. Som går upp och blir rebeller dessutom. Yeah. Och så har vi då ett litet tillägg som gör den ännu bättre. Den svenska skådespelaren. Ja, vi har en Skarsgård den äldre. Fuck yeah. Det är faktiskt signifikant. Ja. Vet du vad jag tror? Du vet, där, i Force Awakens första scenen är där en lite äldre Jedi-liknande herre som ger han den här informationen som sen är roboten som sen börjar filmen. Yeah. Och det är också det är en svensk skådespelare. Mm. Jag tror det är Sydow. Yeah. Så jag tror att Skarsgård får, Sydow är lite äldre än Skarsgård. Mm. Så jag tror det här är hans namn, jag gjorde Sydow det där. Mm. Nu ska jag farma över sig Get Me A Star Wars. Måste toppa liksom. Ja, det ska också vara med. Han gör det bra. Ja. Och han är ju mer main character än han som är med i 30 sekunder. Ja, liksom, lämna över någonting. Ja, liksom så han toppar det som fan. Definitivt. Så, han är ju den som rekryterar nu. Yeah. Så han är ju första steget i ledet. Ja. Det är fenomenalt. Ja. De måste se, oavsett vem det är. Ja, Ulrika, min flickvän. Se Andor. Ja, se Andor. Absolut. Och då tycker jag vi går in på filmkalendern.
Då ska vi ta en titt i filmkalendern. Vad kommer härnäst och vad har varit? Då ska du vara välkommen till filmkalendern, det sista och oftast kortaste segmenten i den större podden Månaden som är klankig. Vi får se hur långt avsnitt det här blir, för i september släpptes det inga filmer. Nej, så filmkalendern är tom. Nej, inte riktigt, för det är fortfarande lite saker att bara beta av, lite housekeeping, lite grejer att prata om. Det här är faktiskt en grej vi kan prata lite längre om, men bara kanske 5 minuter. Mm. Alltså, så att man sagt någonting om det. McClunkey! Men först vill jag då börja med, det var faktiskt en sak i september som hade nypremiär. Mm. Avatar 2 kommer i december. Yep. I september har Avatar 1 släppts på bio igen. Säkert polerad lite också. Remastered. Det tror jag. Mm. Och, ja, nej, jag är ganska säker på det. Jag, jag, varför säker på det, liksom. Jag tyckte jag sa det i reklamen specifikt. Och vi kommer nog prata mer om Avatar längre fram. Det kommer vi se. Ja, Remastered ska vi definitivt se. Ja, och då 2 så kommer december. Så i december kommer vi nog prata rätt mycket om Avatar och spekulera inför Avatar 2. Tycker vi det är löket att de har släppt om Avatar 1? Nej, alltså det är så pass långt bak. Ja. Har de liksom... Vad är det, 15 då? Ja, touch up och CGI är ju fenomenalt. Ja. Jag tror det kan vara riktigt coolt faktiskt. Och det är en häftig film. Det är en häftig så film. Så många av effekterna som jag tyckte var awesome då kommer ju vara awesome nu. Liksom. Mitt enda problem med Avatar, jag tycker också att det är ett jävla spektakel och jag vill se det och jag vill se om det och det är skitbra och så här top notch. Jag tycker bara det är en generisk story. Det är smurfarna möter Pocahontas. Ja, alltså, så att det är mitt enda problem med det. Men jag gillar ju smurfarna och Pocahontas. Va? Yeah. Så att det är inte ett problem på det sättet. Nej, det är bara så här, kunde väl det är väl lite det som är grejen. Nu är det det. Ja. Förr var det ju inte det. Förr var det ju nyskapande häftigt coolt. Ja, fast det var ju redan det. Ja, alltså, visst, Pocahontas kom väldigt mycket tidigare. Smurfarna kom också väldigt mycket tidigare. 60-talet. Absolut, men inom CGI och inom fantasy och inom liksom high fantasy på det sättet så var det liksom lite mer nyskapande. Ja, men man kan väl säga så, att det här var första gången de specifika pusselbitarna hade satts ihop. Ja, precis. Effekten var ju cool. Ja. Så, men det är klart, absolut. Det är ju smurfande på kattas. Det är infördingarna. Man kunde få ut samma effekt ur en annan story. Yeah. Och ett annat koncept på det planet. Det är ju vanligt. Människor kommer till planet, ska ta resurserna. Ja. Native-invånarna vill inte detta. Nej. Det blir krig. Precis. Se oss med. Ja. Men vi ska inte prata så mycket om Avatar det här idag. Nope. För att det är... Det tar vi inte sen. McClunkey! Black Adam. 21 oktober. Mm. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Jag ska gå och se den med en kompis. Det är nära nu alltså. Det är mindre än en månad. Yeah. Har du höga förväntningar? Ja, tyvärr. Fråga, jag minns inte riktigt. Vilken var den senaste filmen i... DCEU, if you will. Alltså, du menar exakt vilken den kommer efter, inte vad han är med eller vad han skulle komma ifrån? Nej, utan bara vilken är den senaste DC-filmen i det universum. Mm. För det är lite så med dem att varannan är bra, varannan är dålig. Ja, du tänkte så. Och jag tror att det som kom sist, om det inte var det Suicide Squad som kom sist. Mm. Men jag hoppas det var Wonder Woman 2, för den var inte jättebra. Nej, den var inte jättebra. Nej. Nej. Det är sant. Så var det så kan det här vara jättebra. Ja. Tror jag. Nej, alltså, jag tror ju... Rätt matematik. Eller så är det den del som bryter mönster. Det kan också vara. För, jaja, för fan, det är helt sant. Men, utan det brukar vara så. Ja, nej, men precis. Ja. Det är en allmän praktik. Ja. The Rock är ju alltså, en av mina favoritskådisar. Definitivt. Jag gillar honom nästan. Älskar honom det mesta, liksom, generellt. Även om filmen är dåligt så brukar han vara bra. Ja, så att det är liksom och, så här... och jag tycker helt enkelt att han är inte världens bästa skådespelare, men han är inte dålig på det. Nej. Men han, vad han gör så är han alltid underhållande. Jag tror inte han kan göra allt. Nej. Men det han gör, och jag tror den här stoiska Black Adam... Ja. Det kommer han att göra. Han kommer att göra att utstråla våld är han bra på. Precis. Och det gör Black Adam i uppsjöar. Samtidigt så har vi filmer som, vad kan det heta, Burning Tower eller något sånt. Skyscraper. Ja, precis. Ja, yes, så det heter det, Skyscraper. Ja, ja. Han så här håller in med en arm i protes. Page, tror jag heter också. Det med Isidore. Det där han rätt ytliga, platta karaktär som är mest comic relief. Med Jungle George-nivå av karaktär. Muskelmässig Jungle George. Och det är lite mycket... sånt. Mm.
Även om han även har gjort djupare saker. Men han har aldrig djupdykt i något riktigt djupt. Nej. Han har aldrig gjort den här stora Oscar-grejen. Skitbra för. Ja, faktiskt. För det är superhjälte. Liksom. Ja, nej, superhjälte. Det är alltså mer en karaktärsmässigt. Ja, absolut. Det är det sammanhanget. Jag undrar om det. Fast en höjd antihjälte, men oftast inte ens det. Nej, jag undrar om han är det ondaste vi har mött i DC. Vi har ju mött både Steppenwolf och, vad heter han? Tror vi verkligen att Darkseid? Att han är undare. Darkseid i sig är väl den, alltså han är ju typ manifestationen av ondska. Ja, sure, absolut. Jag tror fan Black Adam är värre än Steppenwolf. Men det beror också på vilken interaktion han har. Till exempel de tecknade filmerna, där är han mer åt antihjältehållet och gör villainous things, men för sitt land. Alltså att allt är ofta så här. Men för han, vad heter det? Något på K? Han vill göra ett land, va? Men han har ett, han är, det är ett fiktivt land i Marvel. Ja, just det. Där han är typ högsta hönstret. Ja, true. Jag kommer inte ihåg vad det heter dock. Ja, skitsamma. Men det, alltså, ja, nej, det är sant. Ja. Det beror ju lite på vilken variant de tar in. Ja. Det är ju som vanligt, vilka versioner. Ja. Eller om de gör det helt nu. Ja. Jag är egentligen mest taggad på inför den här filmen. Alltså, kopplingarna Justice League of Society of America. Så att vi har ju... Jesus, de är ju, men hur långt bak är detta? För de är ju riktigt gamla gardet. Ja, sagt. Precis. Men jag tror det kommer att utspela sig nu. Men ha flashbacks till. Alltså de kommer att ha funnits länge. De kommer att vara gamla. De kommer tillbaka och för hotets skull. Ja, eller på något sätt. Vi har lagt ner sen 70 år tillbaka eller någonting. Jag menar, Pierce Brosnan är Dr. Fate. Han är till åren. Det kan vara en ung version av, för de har ju reda Hawkman. De har en ung version av han, så det kan ju vara, för det har funnits olika Hawkman, tror jag. Jag tror det är tre. Ja, men alltså, de tar över manteln. Ja, precis. Det är väl inte precis. För det, han, just det, det är reklamation och skit. Ja, han... Gud och hon som skit. Ja. Så att han ser alltid olika ut, så han kan ju vara ung. Ja, det är han, till exempel. Och han är med. Han och hans fru. Ja, just det, som är Hawker. Yeah. Ja, exactly. I alla fall, det är mer de grejerna jag ser fram emot. Men ja, jag tycker det blir fett. Tror vi att Superman kommer ha cameo? Alltså, det är det här att Superman är ju svagast mot magi. Ja. Straight up. Och Black Adam är ju verkligen stalmannen med magi. Bara rakt upp och ner. Ja. Jag tror det, men... Jag tror det kommer vara något väldigt litet. Alltså extremt litet. Typ ett slag. Och så det är inte ens det. Skicka honom till... Inne på redaktionen till en nyhetsbyrå, en tv i bakgrunden har en nyhetsstory som rullar, som är, inte ens det, som är om någonting stormar någon upp. Ah, okay. Liksom, alltså det kan vara på den. Räddar den ett land eller någonting. Ja, liksom, någonting så här, man får se i bakgrunden han så här blåser ut en eld eller någonting. Ja, så, liksom, de hade ju med det förresten i Stålmannen-filmen, tror jag. Så här, det är ett montage över såhär, vem är Stålmannen? Ja. Och så är det såhär newsclips. Mm. Det är såhär, de har riktiga CNN och sånt. Det är rätt snyggt. Liksom, det är rätt fett. De får de riktiga nyhetsuppläsarna. Snyggt gjort. Ja, men det är coolt. Ja. Sådana detaljer. Ja. Men... Nej, alltså, jag har jättestora förhoppningar på Black Adam. Jag älskar Black Adam som karaktär. Bara generellt. Ja, alltså, han är intriguing. För det är inte den här puttinuttiga liksom. Nej, alltså han går ju faktiskt... Han är ingen boy scout. No pulling the punches. Nej. Alltså, vill han döda någon? Ja. Han går för det. Det är bara slår dem tills de inte finns längre. Eller han är, tills de inte finns längre. Han har moralisk bristdysfunktion. Han är lite nollad där. Ja. Helt och hållet. Det var ju innan han fick sina krafter dessutom. Med krafterna blev det bara värre. Ja, för krafter brukar vara att det är en hänsarens egenskaper som redan existerar. Indeed. Det var ett segment, va? Ja, det var väl det, va? Ja. Yeah. Manus McClunky. Indeed. En podcast som släpps varje månad. Yes, som detta var ett segment av. Sen, som fyra segment i månaden. Det är väl inte mer än lyssna på resten av poddarna. Skriv till oss, för nu kommer vi på lyssnarbrev. Indeed. Där ni gärna får skriva till oss om vi har sagt något fel, eller något förslag, eller någon kommentar på något vi sagt. Eller bara vill höra av er och säga hej. Och sådär. Men det kommer mer om det i nästa segment. Lyssna brev, vi ska läsa. Lyssna brev, kanske drevet det faktiska brev. Skriv så får du svar. Och då är vi inne på lyssna brev. Där vi fick en like och eller en review förra månaden. Har du redan det står en 5 av 5, men ingenting mer. Men det är ju en text. Nej,
Det har inte kommit någonting sånt alls. Det är väldigt märkligt. Jag är väldigt förvirrad över det också. Ja. Vi får se om det dyker upp någonting mer. För man lägger det i sammanhang. Alltså det, ja, där är det kommer ta medan man rework. Precis. Det, den borde dyka upp. Den borde vara där. Högt såklart. Ja. Antingen så är det jag som är inkompatibel med verktyget. Ja. Eller så syns det. Är det på, i webbläsaren du loggar in och tittar? Ja, kollar på. Fundera på om det är en app. Jag ser, ju 5.0. Ja. Så, för det, den skriver ut att det inte finns någon kommentar. Har du möjlighet att se det via en app? Alltså som användare. Du måste kunna se en recension som användare. Ja, alltså, det borde, den borde vara riktad mot användare utåt. Ja, precis. Så, ja. Har du tittat där? Jag har ingen problem. Nej, men jag tänkte av iTunes. Eller? Och du har väl en... Ja. Har du en... Android... Ja, fan, jag trodde du... Just nej, skaffa, jag ska du, inte använda Apple-produkter. Nej, men i och med att du kunde kolla statistiken, för det kan inte jag. Ja, nej, jag loggar med sådär bara. Ja. Nej, det är inte konstigt. Ja. Ja, men jag skaffade ett konto. Ja, precis. Var det till den här podden? Du skaffade ett konto. Nej, jag hade lite jobbet tidigare. Du hade ett jobbet tidigare. Så jag behövde det samma. Ja, jag fick inte ihop det. Nej, det var bara därför. Men vi får kolla så gärna kommer in något mer där. Ja. Ni får jättegärna skicka in det generellt. Är du användare av, vad heter det, iTunes, så kan du kolla om där är en kommentar och kommentera till oss om där är en kommentar. Ja. Och sen kan nästa göra det också, för vi kommer inte se den kommentaren heller då. Vi får se stjärnorna i alla fall. Vi får se stjärnorna. Yeah. Ja, men rate oss in på iTunes och andra poddappar om ni kan det. Följ oss i alla poddappar ni kan. Yeah. Eller den ni använder. Alltså, ni ska inte skaffa fler poddappar. Och ta den ni använder. Precis. Morgons McClunky heter vi. Detta segmentet heter för lyssnarbrev. Men det kan ni ändå inte höra i segmentet, så att säga. Det får ni höra om ni lyssnar hela avsnittet. Hela avsnittet? Ja. Ni får sitta här i 2 timmar. Ja. Jag finns på Twitter. Ni kan nå mig på hashtag Morgons McClunky. Stavas som du stavade. Som du stavas. Hittade du hit så kopiera här. Precis, kopiera härifrån. Yep. Du kan alltså byta ut A mot A och så vidare. Där det ska vara så. Vi har kollat båda. Yep. Jag har fortfarande YouTube-kanal. Du har det? Ja. Det finns ganska mycket material fortfarande. Snart, jag tänker att med början på januari nästa år, för då kommer jag ha flyttat färdigt för några månader. Mm. Eller jag menar, några månader sedan då. Jag ska flytta igen. Du är precis inför nästa flytt. Ja, precis. Nej, du ska bo där. Precis, jag bor i alla fall ett tag. Ja, tills ni flyttar kanske. Ja, precis. Men... exakt. We shall see. Jag vill bara låta lite vag. Ja, komisk effekt. Skitsamma. Stäppa hål i den balansen. Så att, då kommer jag eventuellt börja publicera någonting där igen. Ja. Så stay tuned. Det kommer nog vara lite annorlunda. Kanske blir du matlagning. Ja, det kanske blir 2 händer. Faktiskt 4 händer. Shit. Och så småningom 6 händer. Och så småningom 6 händer när jag skaffar en sån här OnlyFans. Men inte det, Jens händer. Nej, precis. Nej. Nej. 6 händer. Om hon nu går med på en OnlyFans, men det tror jag inte. Mm. Nej, jag bara skojar. Vi ska inte göra det. Lika möjligt. Exakt. Precis. Jag kan också plugga. Jag har faktiskt gjort ett frilansuppdrag i egenskap av att hålla på med ljud och bild och redigering. Var en editatör. Editatör. För första gången. Det är mitt första uppdrag i mitt liv som det. Som ni vet så finns det komiker i Malmö. Där vi spelar in på den. Och det finns andra komiker också. Men det drivs en komikerklubb som heter Underjord. Där har de roast battles. De roast battlesen spelas in och släpps på underjord.nu. Och för det senaste, Roast Battle nummer 7, är det jag som har gjort de små reklamsnuttarna som du ser i till exempel Instagram. Där det är textat och utklippt ett specifikt skämt, textat och satt på en jingle i början, en liten trudelutt. Mm. Eller i slutet menar jag, med lite grafik. Så och på sociala medier. Och de har jag gjort, och i betalning så kreddades jag och där blev en... en länk till min Instagram där det länkas till den här podden. Så är du här på grund av det, välkommen! Och är du här och har lyssnat så här långt, du är en hjälte. Tack så mycket. Tack så mycket. Och har du något att plugga? Det nej, alltså vi har fortfarande 1 miljard ton Dungeons & Dragons klipp kvar på vår YouTube. Yeah. Dungeon Creepers, om ni vill in där. Kolla lite fanart på Instagram. Kan man se de gamla på Twitch också, eller är det bara på YouTube? De finns inte kvar på Twitch. Det är inte bara på Twitch, bara YouTube. Rakt upp på den YouTube. Men det är hela arkivet. Hela arkivet. Det är 2 grupper, massa att kolla på.
det är Dungeons and Dragons via online. Lite folk i Stockholm, lite folk här nere. Yeah. Så kolla, njut, se om ni tycker det är kul. Yeah. Gillar ni inte Dungeons and Dragons så är det jävligt mycket bara rolig humor. Ja, yeah, yeah. Har ni bakgrunden? Låt vara, sök upp det. Do it. Ja, och det där måste ändå ha varit en podcast. Lisa. Ja, Johan, det var en podcast. McClunky! Mitt knä! Ja, och min hunger. Hur var det?